10. Oddset. Stolt sponsor av Hockeyallsvenskan. TV10 tar med er på hockeyfest i Umeå. Umeå Arena kommer att fyllas och kommer att låtas. Björklöven har nämligen chansen, möjligheten att ta sig till Hockeyallsvenskan. Det här är kvalet till den i den sista omgången. Direkt också ikväll på Viasat Hockey så visar vi Karlskrona som även de har möjligheten att säkra en biljett till Hockeyallsvenskan. Man gästar Huddinge, en match vi ser på Viasat Hockey 18.55 tillsammans med Tobias Karlsson och Håkan Södergren. Karlskrona är fokus där. Här är all fokus på Björklöven som möter Piteå. Alltså Björklöven som är ett traditionsfyllt ishockeylag som berör väldigt många. Historiken är dock inte så där jättelångt tillbaka om vi synar Björklövens historia. 1970 när man bestämt och grundades man som IFK SSK Umeå men bytte namn redan efter en säsong till IF Björklöven som man heter idag. Framgångarna fortsatte sedan för hockeylaget från Umeå. Första SM-finalen 1982 då förlorade man en rysare mot AIK 3-2 i matchen. Det var där som Patrik Sundström, poängkungen, sedan lämnade Björklöven för Vancouver. Det gick bra ändå för Björklöven. Första SM-guldet, det hittills enda, kom 1987 när man besegrade faktiskt Harald Lycknes Färjestad i finalen 3-1 i matchen. 2010 då var det svarta rubriken. Björklöven degraderades från Hockeyallsvenskan. Ekonomiska problem gjorde att licensen drogs in och man fick flyttas ner till Division 1 där man har varit de tre senaste säsongerna. Men nu kan den resan vara över från Division 1. Så man toppar nämligen kvalet till Hockeyallsvenskan och har 2 poäng till godo på jagande Tingsryd inför den här avslutningen man möter Piteå. Och Johan, du uppväxt i Pajala här uppe i norr. Hur stor är Björklöven? Jättestora. Jag kommer själv ihåg när jag spelade i Kiruna och Björklöven åkte ner. Alltså jag kom till Kiruna i A-lagssammanhang och bara att få komma hit till Umeå och få nosa på det som har varit då. Men då handlade det om i början på 90-talet efter SM-guld och SM-final och att de åkte ur. Sen har resan varit trubbig. En sak som har varit med Umeå och Björklöven är att traditionen har legat kvar mycket efter SM-guld och finalerna. Nu måste Björklöven ta ett avstamp vidare och komma någonstans inför fortsättningen. De kan inte leva kvar i det här. Men jag säger att visst, gärna mysa åt SM-guldet, men de behöver göra någonting för framtiden nu. Mm, det är en resa som Björklöven har gjort. Vi har också en resa till våra kommentatorer. De sitter på andra sidan från oss här högt upp. Per Forsberg och så Harald Lycknes som naturligtvis har längtat tillbaka hit till Umeå också. Vad känner ni inför den här matchen? Det känns ju fantastiskt att vara kul att vara tillbaka här i Umeå Isa. Det är några år sedan för oss då vad gäller Hockeyallsvenskan och Björklöven. Och för dig, vad har du för minnen av 87? Du var ju med då. Ja, jag var ju tyvärr det. Jag har mer minnen från 81 för då vann vi faktiskt finalen med Färjestad. Men det är ett traditionsfyllt lag och på något sätt så känns det att de ska vara med högre upp i serierna. Mycket spännande är det och här är en hel del sköna detaljer inför matchen. Vi kör under luppen precis som vanligt alltså. Ett Björklöven där coachen Jens Öhman har låtit spelarna vara med under genomgången. Och Patrik Sundström under träningarna och i omklädningsrummet så är han tuff mot sonen Alexander. Piteå då, har tränat 30 minuter igår. Säsongens sista träning, ingen värmning idag för det fanns ingen is. Aggregatet stängdes av igår direkt efter träningen där i Piteå. Och Per Lindholm, ja han är viktig där i Piteå. Hoten, ass-coachen i just Piteå HC, Anders Burström. Han fruktar Alexander Sundström, grym i powerplay. Och Patrik Sundström, ass-coachen i Björklöven. Han fruktar Daniel Olofsson, veteranen där i Piteå. Och den riktiga fältherren i det annars unga Piteå HC. Och guldhjältarnas familj ska skriva ny historia med Björklöven. Björklöven är en av Sveriges mest klassiska ishockeyföreningar som vann SM-guld 1987. Då heter några av hjältarna Peter Sundström och Göte Välitalo. Efter flera år i Division 1 har nu Björklöven chansen att ta sig tillbaka till Hockeyallsvenskan. Nu anförda av bland andra Daniel Välitalo, som alltså är Göte Välitalos son, och Alexander Sundström, vars farbror heter just Peter Sundström. Ja, det är starka band i Björklöven. Alexander Sundström här har ju till och med pappa då, Patrik, som assisterande tränare. Hur viktigt är det med den här traditionen i Björklöven? Ja, nej, men det är väl viktigt. Det är kul. Det är ju en gammal storklubb så att säga och har ju många fans ute i landet och så. Så att, ja, det är en anrik förening får man då säga. Nu är ni nära Hockeyallsvenskan. Hur gör ni för att hantera den här pressen som ligger på er? Ja, men det är nära och samtidigt vi har ju spelat en månad nu med playoff och kvalserie och haft stor press på oss och det har hanterat det bra. Så att, det är bara att köra på som vanligt så ska det gå bra tror jag. Hur stort skulle det vara att ta er upp till Hockeyallsvenskan?
Ja, det är svårt att säga, det är svårt att beskriva också, men det skulle betyda fantastiskt mycket för alla i laget och även alla fansen här ute i landet. Så det skulle vara, ja, enormt stort, helt klart. Stort lycka till ute. Ja, tack. Piteå, det är dagens motståndare. De har taktiken klart och de är beredda att Björklöven kommer checka högt. De kommer hela tiden, brukar de komma brett på oss, så här. När pucken går ner i hörnet så försöker de komma med en, två som får stänger sig och tre som stänger sig där. Så de backar som fyller på här. Vi har pratat jättemycket om att ha fart ner till pucken, försöka skala bur och nyttja en center som speglar i mitten. Där vi kan spela upp och därifrån kan vi då gå och vända spelet. Ett sätt att spela oss ur deras forecheck, för det blir en yta här i mitten och den har vi tänkt utnyttja idag fullt ut. Ja, det kommer bli ett ruggigt tryck in i Umeå Arena. Mikael Andersson är huvuddomare. Hur kommer du göra för att hantera det här trycket? Ja, det är, framförallt så måste vi köra vår gameplan från början och försöka fullfölja den så bra vi kan. Berätta lite om den. Ja, självklart kommer vi se det här som en vanlig match, men det här gäller ju så otroligt mycket för Löven. Så att, de kommer nog försöka sätta press på en och det är det vi ska stå emot idag. Lycka till. Tack så mycket. Första hand så vill vi ha ett första fasanfall mot mål. Men sen då pucken går ut i hörnet, då startar ju man sig andra fasanfallet. Och det andra fasanfallet ser lite grann ut som en åtta egentligen. Att när man pucken får ner i hörnet så hämtar man upp pucken där. Och då har man ju oftast en hög trea. Man har någon spelare här. Då blir det ju som en triangel egentligen. Då han börjar komma upp här, då måste han börja röra sig mot mål. Så då blir ju den spelaren, då har han alternativ egentligen att trycka tillbaka pucken, spela backen, spela innan eller ta ett skott själv. Sen kommer han in i den ytan. Kommer ett skott, den studsar ut hit, då rullar man ju den vägen. Så kommer man upp här. Så egentligen så blir spelet, vi vill alltid ha spelare som kommer in mot mål i mitten. Så att spelet blir egentligen som en åtta i anfallszon. Ja, det är inne på det här anfallsspelet naturligtvis. Det som den här hemmapubliken vill se från Björklöven, Johan. Absolut, och det är framförallt rörligheten i spelet de måste komma igång med direkt för att kunna såra Piteåbackarna och framförallt göra det jobbigt för Piteåbackarna första perioden. Ja, det är en ordentlig vägg som släcktes ner där precis, men ni hör ju den här bakom. Vilket stöd de kommer få. Ja, de har otroliga fans i den här arenan och det har det alltid varit att... Nu drar de igång det här. Hörru. Ja, häftigt. Ja. Det är TV10 som ger det här kvalet till Hockeyallsvenskan. Björklöven kan ta sig till Hockeyallsvenskan om man har inte fått jubla i den här staden ordentligt sedan 1987. Nu kan det vara dags igen. Oddset. Stolt sponsor av Hockeyallsvenskan. The Axe Apollo Space Academy. Join now at axeapollo.com for your chance to go to space. Come on, come on, come on. Activating trap. Nu får alla våra kunder maxfart på surfen. Prova den med en iPhone 5 till ett kanonpris. Det är surf som det borde vara. Välkommen till 3. Det finns en expert du kan lita på. Continental Däck. Med däck av högsta kvalitet vinner vi test efter test och hjälper dig att bromsa. I tid. Continental Däck. När det är dags att bromsa kan du lita på oss. Vi har fyllt påskäggen med massor av godis. Till exempel en 39-tums LED-TV från Thomson med full HD och inbyggd box för otroliga 2990. Elgiganten, det är dumt att betala för mycket.
Legenden är sann. The seven little best men bring back my daughter. I want to volunteer. Have we faded into legend? Jack, you're here. Let's cut a few of them down to size. Jack! I like that better than I expected. Jack the Giant Slayer, biopremiär 3 april. Nu har vi sängfestival på Sova med riktigt bra erbjudanden på bland annat Carpe Diems bäst i testsäng Koster och Hildings bäst i testsäng Original. Sova, världens sängsortiment. Hej, jag heter Fabian Bengtsson, är vd på Siba. Konkurrensen i vår bransch är stenhård och en del konkurrenter kör inte med öppna kort, men det gör vi. Därför vill jag här och nu lova dig en sak. På Siba har vi alltid samma superlåga priser i butikerna som på siba.se. Här har vi den nya Xperia Z med ett supererbjudande från Tele2. Välkommen till oss! Satsa på en högre nivå. Storbritanniens ledande spelbolag finns nu även i Sverige. Spela online med William Hill så får du de bästa oddsen på en mängd olika speltyper. Registrera dig nu på williamhill.com och få 1000 kronor i bonus. Vill du ha tusentals filmer? I do. Och populära tv-serier? That just makes me smile. Då ska du prova Viaplay. Med Viaplay kan du streama fler och nyare filmer än hos någon av våra konkurrenter. Fantastic. Och kolla på hela säsonger av dina favoritserier. It couldn't be more perfect. Så mycket du vill och hur du vill. För bara 79 kronor i månaden. Prova fritt i en månad. Via Play. TV, sport och film. Online. Kändishoppet, tisdag 20.00 på TV3. Oddset, stolt sponsor av Hockeyallsvenskan. Då är vi tillbaka i Björkarna stad. En stad som den här aftonen skrudar i grönt och gult. Det är Björklöven som ska ta sig tillbaka. Försöka ta sig tillbaka till Hockeyallsvenskan match mot Piteå. Imorgon annan hockey på en annan nivå. Det handlar om NHL och NHL-studion på TV10. Då är det Winnipeg som tar sig an Philadelphia. Imorgon klockan 7:15 på TV10. Här alltså Björklöven mot Piteå. Hemma starka Björklöven. Har bara förlorat en enda match den här säsongen på hemmais av 24. Det är imponerande. Mycket imponerande, men de har oerhörda förväntningar och press på sig idag. Så att för mig så är de största motståndare för sig själva. Och de här vi har nu. Ja, det är ett enormt tryck här inne. Ja, de kommer att få ett helhjärtat stöd alltså. Det törs vi lova. Ja, Björklöven som har imponerat verkligen och många pratar om Björklöven inför säsongen. Sen är det svårt att värdera de här Division 1-serierna utan de spelar i olika då, norra, mellan, västra och södra och så vidare. Ja, men där har ju norra serien tagit sig jättestarkt och nu ser vi både Piteå och Björklöven med i kvalserien. Och det tycker jag är starkt och kul för svensk hockey att vi får liksom hela landet med. Och visst är det kul att målvaktsäpplet faller inte långt från träden när det gäller Göte och Daniel där. Nej, det är jättekul och spännande naturligtvis. Och det är väl hans största uppgift så här långt att få spela upp sitt kära Björklöven. Ja, det kommer bli fullsatt. Nästan 6 000 personer på plats i Umeå Arena denna afton. Björkängshallen i Huddinge. Inte lika mycket folk när Huddinge och Karlskrona spelar också en jätteviktig match. Ja, det är en jätteviktig match för jag menar Karlskrona har ju flåsat Tingsryd här så de måste ju verkligen vinna matchen för att hänga kvar så de har tryckt på sig. För 2 år sedan så föll Karlskrona just bort mot Huddinge i sista omgången. När de då skulle bli klara. Nu är det repris i år. Det är repris idag ja och de vill säkert revanschera sig men
Det är så mycket annat som spelar in nu, som sitter mellan öronen, som man måste tränga bort och spela på den nivån du klarar av alltså. Björklöven den afton helt utan frånvaro. Så här ser det ut, så här mönstrar Jens Öhman sitt lag. Man känner igen en hel del spelare i laget, Harald. Ja, vi gör det, och många starka namn. Jag tänker på en back som Martin Johansson, jag tänker på Stefan Andersson. Viktiga roller med sin rutin och erfarenhet, precis som Alexander Sundström naturligtvis. Precis, Jon Palmebjörk, Alexander Hellström också. Ja, vi kan räkna upp många. Ja, exakt. Så här ser det ut då med 8 stycken backar och 3 stycken kedjeformationer i Björklöven. Daniel Bellton mellan stolparna. Och så här ser det ut då när det gäller powerplay, där man är bäst i den här kvalserien med sina 24% nästan. Ja, riktigt bra powerplay. Det är ju Stefan Andersson med sin rutin, erfarenhet som högerskytt som styr det här. Men de har hot från många ställen. Jag såg dem mot Karlskrona. Jag tyckte det var riktigt, riktigt bra. Och backar i den uppställningen där i Björklövens första powerplay. Så här ser det ut i Piteå. Marcus Nyberg fortsätter mellan stolparna. Var väldigt bra senast när man slog Vita Hästen hemma. Ja, han har storspelat. Annars är det Oskar Selstedt som har fått förtroende och stått 7 matcher. Men de ser naturligtvis till framtiden. Och gjorde han en bra match sist, då får han fortsatt förtroende. Annars är det andra formationer med Högberg, Lindholm, Olofsson. De gör nästan allt framåt. Ja, det är den Björklöven måste se upp med. För den är otroligt vass. Och en sån som Donald Olofsson har ju spelat många år här. Så att han har anknytning till Umeå och Björklöven. Så här ser det ut i powerplay då för Piteå, där man har Per Lindholm då, en forward där uppe på linjen. Ja, de tar in 4 forwards och sätter då Per Lindholm som pointman upp och blå, så han styr det hela. Och lagen är inne också, det blev väldigt mycket buande när Piteå kom in. De kastade upp såna här röda tröjor med texten Piteå och så den här älgen också, så var det igång med den här härliga stämningen som vi vill ha här uppe också naturligtvis, Johan. Såg du att de kastade tillbaks allting också, publiken? Ja, det gjorde du. Landade ner i bås, ut på isen, för med grejer. Det var grejer överallt här. Men Johan, hur viktigt är det med rutinen om vi tänker på Björklövens spelare i den här matchen? Absolut. Viss erfarenhet är klart på det sättet. Men det ska man också veta, att de har åkt ut i playoffserien 2 år innan här och inte spelat den här kvalserien. Så att där kan det också störa lite grann. Men samtidigt, de har satt sig i ett bra läge här på hemmaplan och varit hemmastarka. Och det här är ju en trygghet, den här borgen de spelar i. Och Jon Palme Björklund fick ett pris där av en sponsor till Björklund som årets spelare också. Men han har inte riktigt levererat i kvalserien. Nej, och vad som ligger bakom det kan vara mycket med små skavanker också. Men han ställer upp för laget och finns på plats. Men givetvis är han en viktig pjäs i det laget som är här ute. Och här har ni honom också då, Jon Palme Björk. Får gratulera till det här priset också. Berätta lite tankarna, hur man känner när man glider in till den här stämningen. Det är ganska lätt att räkna ut. Du hör säkert hur bra det känns i kroppen för oss nu. Men hur gör du då för att fokusera på rätt sak och vara som bäst nu när det gäller som mest? Det är ganska lätt tycker jag. Man känner inombords nu, det är nu man vill spela som bästa hockey och det är ganska lätt att tänka till som sagt. Men det var ju det här du återvände för att få vara med om också. Vad säger du styrkan i det här laget? Vad gör er så bra? Nej, men precis som du säger, jag återvänder för att uppleva det här. Och vår förening förtjänar att spela i Björklöven. Vår styrka är att vi har 4 kedjor som kan totalt pulverisera motståndarna nere i anfallszon. Så det är det vi ska se med idag. Du, ni har mött Piteå väldigt mycket. Vad är det svåra med Piteå? Ja, de är snabba, spelskickliga och de spelar lite grann som oss. Så att, det som är vassast idag vinner, jag hoppas det är oss. Du är säker på att ni fixar det här? Jag är säker. Lycka till. Tack. Ja, Jon Palmebjörk, som man byggde väldigt mycket kring när han lämnade Örebro då, där han inte alls fick till redan tidigt på säsongen. Så åkte han hem hit med ett stort Björklöven hjärta och byggde runt honom mycket. Ja, jättestort hjärta för den här föreningen har han, och jag tror han betyder mycket. Sen har de fått in Alexander Sundström under säsongen och även Alexander Hellström har kommit in för att vilja hjälpa sin moderklubb i den här situationen de är nu. Så att det här med blodsband, det stämmer mycket väl i den här föreningen. Domaren Mikael Andersson ska alldeles strax släppa pucken. De har gjort redan i Björkängshallen och där har Karlskrona redan gjort 1-0. Ja, det måste vara en fantastisk start. 34 sekunder. Sådär ja. Önskedröm naturligtvis, men det är mycket kvar att spela om. Marcus Nyberg, 22-åringen, något äldre än Oskar Selstedt som är 20. Annars Piteå, ett väldigt, väldigt ungt lag. Om man då bortser från Daniel Olofsson, som är åldermannen i det här laget. Ungt och hungrigt och naturligtvis mycket utvecklingsbart. Så att känner välkomna till Umeå Arena alltså. Där den sista, den 10:e och sista omgången av kvalserien till Hockeyallsvenskan.
spelas en av tre matcher den här kvällen. Och Björklöven naturligtvis i grönt och gult mot Piteå hockeyklubb. Per Lindholm. Han har varit den ledande spelaren i Piteå. Det är en fantastisk inramning måste jag säga. Ja, de får ju ett fantastiskt stöd där. Men jag tror även Piteå lyfts av en sån här atmosfär att prestera bra. Martin Johansson som fastnade när han inte fick ut den här pucken i första läget. Jag talar om veteraner. Han fyller alltså 38 år snart. Ja, men hockey är kul. Piteå via Selin med djup med den pucken. Lars Brygman. Alltså det är viktigt. Här är Brygman igen. Men klart då Jesper Eriksson, backen i Björklöven. Det är Palme Björk som inte kommer fram. Fin pass av Niklas Johansson. Brygman igen. Här kommer läget! Fantastisk räddning av Nyberg. Han gör allt rätt där, försöker få upp den högt, men Nyberg gör ju en förflyttning som heter duga. Ja, Mårs, Ekestål, Jonsson och Palme Björk som skapade det första riktigt bra läget i matchen. Otto Jack. Och en icing-avblåsning. Ja, vilken chans för Olof Mårs. Det är också en rutinerad kille som har varit med i Hockeyallsvenskan i flera år. Och ja, även gjort en hel del mål. Han tog fyra stycken i den här kvalserien, men vi ser på bilden här. Han får inte upp den över stöten, utan han är med där och täcker av den ytan. Och en viktig räddning för Piteå. Mårsson är säkert sen igen. Gjorde ju fem säsonger i Troja Ljungby och producerade enormt mycket poäng där i Troja. Spelar väl ihop med Edblom, jag minns helt fel, som nu gått upp i elitserien med Leksand. Lätt tillprasslat. Kommer ändå ett läge. Ett bra sådant. Jens Persson framför mål. Persson igen. Jens Persson, även doktorn kallad. Lite rörigt vid Örklöverbyte. Marcus Sandström, hittar ingen medspelare där i vitklädda Piteå. Jesper Eriksson. Olof Lundberg. Piteå via Sandström. Får inte fast pucken offensivt. Lundbergs puck hittar inte heller rätt. Björklöven igen. Anton Svanström. Ett där framåt Daniel Olofsson. Och en blockering från Daniel Välitalo. Här var Jens Perssons läge. Ja, riktigt bra spelare in. Står på kassen, klubban i isen. Han har fått två chanser där, men Nyberg är otroligt tät. Just det här att de tror inte de vågar gå fram så hårt Björklöven, för de har respekt för Piteås spelvändningar. De har många väldigt, väldigt snabba spelare, berättar de för mig innan matchen. Så de har respekt för Piteås spelvändningar. Niklas Johansson. När Piteå ställer upp och motar iväg. Björklöven kommer i flygande fläng. Joakim Hurtig. Daniel Olofsson, Högberg försöker, och även Lindholm. Men en offside-avblåsning. Just Olofsson, där tänker man ju lite grann på vilka chanser han har efter så många år i Löven. Och ser nog att de har chans att gå upp. Han själv varit med och krigat både i Allsvenskan och när de åkte ur. Nu spelar han för Piteå och kan förstöra deras drömmar. Fyra säsonger gjorde han här i Björklöven, Daniel Olofsson. Lämnade våren 2008, alltså fem år sedan. Lundberg till en icing. Backen här alltså, Olof
Lundberg. Piteå som har två stycken trepoängare här i den här kvalserien till Hockeyallsvenskan. Och det är borta mot Tingsryd och hemma mot Hästen. De har verkligen satt krokben på de två klubbarna i den här kvalserien. Ja, verkligen. Framförallt borta Tingsryd gjorde de en heroisk insats. Så att de förlorade dubbelmötena med Huddingen där, och det förstörde väl deras chanser att ha det egna händer. Ja, en tuff packling i ryggen. Ja, Mikael Andersson bara ruskar på huvudet. Domar står bra till där. Och så vänder Peter istället. Victor Nilsson. Fick inte med sig den pucken där, backen Victor Nilsson i Piteå. Kan det bli här då? Olof Lundberg. Olof Lundberg! Så det är Mår som är där och hugger lite grann. Baksidan, så vänder istället Björklöven. Olof Mårs. Farlig styrning framför kassen. Victor Ekestål Jonsson. Sebastian Selin, tvärstopp. För Piteå-spelaren. Här kommer läget! Mikael Perssons skott en bit över. Vänder man igen, Mikael Persson-Ris. Jens Persson. Persson-Ris går upp! Och Persson med turen! Och mål! Jens Persson! Den pucken skulle bara in. Ja, de har jobbat sig till där, tycker jag. Deras så kallade fjärde kedja, men ändå visar det vilken bredd de har. Och det är så här man ska agera. Det är instruktionsfilm. Man är framför kassen, man ger sig inte för en pucken inne. Mycket, mycket bra jobbat. Det är Persson som tar skottet först. Kommer han fram, går in framför, står inte bakom och tittar, utan vill hjälpa till. Och slänger sig i princip och skjuter in en bäckande arbetsmål. Skitmål, som man säger, men nog räknas också. Och han gör sitt första mål här i kvalserien till Hockeyallsvenskan, alltså. Passar ju bra att göra det nu i den här matchen. Inget bättre tillfälle att välja faktiskt. 1-0 Björklöven. Precis som Karlskrona borta mot Huddinge, alltså. Snabba ledningar för de här två lagen, alltså. Som vit segrar. Här Hockeyallsvenska lag nästa säsong. Valdehagen tvingades ut där, Marcus Valdehagen. Martin Wikström. Jarl framför kassen! Oj, vad nära att Johan Jarl fick stopp på den pucken. Kom lite för nära nästan. Men det gick fort där, så att det var svårt att hitta bladet. Det är ett privilegium att vara här ikväll, den här kvällen här i Umeå Arena. Det är sånt drag på läktarna. Oskar Molin heter Martin Johansson, styrning. Mycket smart spelat. Niklas Johansson. Oskar Molin. Jens Ledin. När Björklöven parkerar nere i Piteå-zonen. Alexander Sundström. Molin ser till att pucken är kvar i Piteå-zonen. Det är mera här. Niklas Johansson. Men då kan Peter till slut få den här pucken. Och Högberg kan vända. Joakim Högberg. Ledin. Det här är Palme Björk. Tillsammans med Olof Mårs alltså och Viktor Ekestål Jonsson. Toppa till Brygman. Och Jack tar hand om den backen. Som vi känner igen från Borås här om året. Backen där i Piteå. Och här kommer den kanske. Nej, ändå inte. Så här att det blir ett bra läge framför målet. Victor Nilsson plockar ner den där. Piteåbacken, Västerlund. Här är drar ner. Väldigt håll och får ingripa. Kanske var med det här. Selin. Olof Mårs får inte ur pucken. Lundberg.
Men Palmi Björk kan ta undan. Stefan Andersson tillsammans med Alexander Hellström. Persson Ries, Jens Persson, målskytten, Stefan Andersson. Det var bra i Piteå. Marklund får inte med sig pucken. Marklund igen. Ludvig Gille Marklund. Han kommer långt faktiskt. Ludvig Marklund. Valdehagen. Men då tycker jag de har ett väldigt, väldigt samlat försvar Björklund. Det är svårt för Piteå-spelarna att komma in nära Välital och för de är väldigt kompakta där. Här går undan Joakim Wikström. Ja, bra Victor Nilsson. Vi är rätt in där i Joakim Wikström. Linus Boström. Wikström framför kassen. Bra Otto Jaks. Plockar undan honom. Piteå hade redan inför den här matchen problem på backsidan. Ett par backar saknas. Nu saknas en till. Fredrik Bergdahl har fått lämna. Han har varit magsjuk, valde att testa starten här matchen. Men fick gå av nu. Orkade inte. Det fanns ingen energi där. Sen i tabellen där också just nu. Live-tabellen alltså. Björklöv vänder framåt igen. Stärkta naturligtvis av det fantastiska stödet från läktarplats. Niklas Johansson starkt i sargen. Ja, löser man bra igen. Hittar ut här Joakim Högberg. Det är väldigt ensamma. Det är ett kompakt samlat Björklöven försvar de ska ta sig igenom. Olofsson hittar upp mållinjen. Inga problem för... Pucken går en hel en bit utanför. Den kommer in ett byte. Lidin tar hem. Stefan Andersson. Olof Mårs. Jo, har du tid att snacka med mig på kontoret ett par minuter? Länge har du varit där nu? Halvår? Ett år. Ja. Det här är det inga siffror. Vad tror du jag känner när anställer jag sådana här resultat? Ja. Kan du föreställa dig på något vis? Det vet jag inte riktigt. Ren och skär stolthet, gosse. Ren och skär stolthet. Bra jobbat. Mycket bra jobbat. Ja, så är det. Oddset. Stolt sponsor av Hockeyallsvenskan. Ja, så här ser det ut i Umeå Arena denna fredagkväll i början av april månad. Det är Björklöven hemma mot Piteå, alltså den tionde och sista omgången av kvalserien till Hockeyallsvenskan. Och 1-0 Björklöven, Jens Persson där, 5-25 in i den första perioden. Och det är ju Björklövens match helt och hållet så här långt. Så här långt är det definitivt det, och just det här publikstödet, om vi ska kommentera det, så är väl Leksand och Djurgården som kan konkurrera i Hockeyallsvenskan. I övrigt så har det sett ett så massivt stöd under hela säsongen. Palme Björk. Men Mårs fanns inte riktigt till städes där. Anton Svanström. Tim Ökvist. Sista för Aron Stellan ut den där pucken för Piteå, men Björklöven kommer igen.
Johan Lundström hela vägen upp. Bra igen utav Jens Persson. Där är det och så Carl Johan Lundström får inte fast den pucken. Lundström hittar vadå? Det är fint upp här. Lundberg. Ja, Nyberg är där. Marcus Lundberg med avslutet. Lundström. Och Lundberg. Martin Johansson. Johan Jarl. Inte riktigt rätt med den passningen. Johan Jarl som ju har bytt namn efter Johan Wikström. Och varit med länge i genet. Också en kille man plockade hem från Almtuna, också med det här jättehjärtat. Ja, det är många som tar den vägen i slutet på karriärerna och spelar ett par år i sin moderförening. Och det tycker jag är stort att man vill hjälpa till i det här läget de är nu. Och igen då Johan Wikström. Joakim Wikström. Linus Boström, nej, får inte ta på den pucken. Jan-Olof Lundberg. Russ Moyer. Här är Per Lindholm. Snappar upp den där pucken. Sökte passning. Kommer här istället. Joakim Högberg. Väletall och räddar. När Högberg fick läget. Bra utav Per Lindholm passningen. Svanström. Oj, vad bra spelat. Högberg alldeles ren där framför kassen. Ja, bästa chansen att skaka fram så här långt i matchen. Det uppkom av ett slarv i Björklöven som har lite övermod i egen zon istället för att spela snabbt och enkelt. Bra igen, kan komma med det här ifrån Piteå. Ja, en passning för mycket kan väl notera. Men Victor Nilssons pucken inte hittar rätt, men man vill tillbaka igen. Högberg. En konstig studs i plexit som gör att pucken blir kvar i zon där. Och... vi ser här också Björklöven vågat hålla i pucken lite mer med lite längd på passen och förflytta deras check flera meter i sidled och skapar det här lugnet som krävs. Och det har väl med rutinen att göra som det finns i överflöd i dagens Björklöven. Lundberg mot Ojax. Kommer sin här då istället via Selin. Alexander Hellström jagar. Sebastian Selin. Bra där. Ja, det där måste de göra mer, liksom understödja puckförarna. Jag tycker de utelämnar puckförarna lite för mycket. Alltså de får inget kontrollerat spel, utan det blir lite en och en. Persson. Sen också Fredrik Bergdahl inne. En liten körare i ryggen där på just Jens Persson. Tim Högqvist. 5 minuter kvar av den första perioden. 1 av Björklöven, men nära 1-1 här. För det här var ett bra anfall från Piteå. Ja, de har en intuition och ja, det är, man får ju bra hjälp där och flytta undan pucken. Men ett riktigt, riktigt bra läge alltså. En ny blockering. Varit inne på hemmastarka. En förlust allt den här säsongen av 24 matcher så här långt alltså för Björklöven. Det var ju Kiruna IF som lyckades besegra dem i slutet av november. Ja, precis. Och det kan väl vara just november att man inte är riktigt där då, utan en i mängden av matcher i den långa transportsträckan som de ändå hade genom den serien, måste man väl säga. Och målskillnaden här på hemma i stan 24 hemmamatcher tidigare. 112-26, den säger också en hel del. Här kommer Jarl. Dessutom tror jag de har, eller jag vet att de har 28-7 mot Piteå den här säsongen på de här 7 matcherna de har spelat. Men det hjälps liksom inte. Det är en ny match, det måste göras igen. Så man får inte luta sig mot det som har hänt, utan det måste göras igen. Björklöven här och i slutet av den första perioden. Jarl. Marcus Valdehagen var bra med där tillbaka. Linus Boström. Lundström.
Marcus Waldehagen. Russ Meyer som kliver på istället. Så är det Persson Ries. Bra spelat. Carl-Johan Lundström. Marcus Waldehagen ute och blockar. Och i natt mera ishockey ifrån NHL Pittsburgh mot New York Rangers 0-1-0-5 på Viasat Hockey. Ser ni den matchen ifrån Pittsburgh? Ja, viktigt att Björklöven håller sig till sin spelidé här och inte får övermod. Trots ett stort spelövertag så har de ju inte fått mer än ett mål. Och de får inte ge upp det, för då kommer Piteå att sticka upp direkt och göra match av det här. Joakim Högberg. Lindholm startar på kassen. Bra! Oj, vilket spel! Men oj, vilken räddning av Vänetalo! Tack för den! Man fin lite styrning av Per Lindholm där när Joakim Högström sticker fram pucken. Ja, vi ser här, det är det lurigaste som finns för en målvakt när de driver kassen och får en klubba på pucken. Att hinna ställa om och reagera då, det går på instinkt bara. Och, ja, mycket skickligt gjort. Ja, bra att ta Högberg igen där. Joakim Högberg. Ekestål Jonsson. Bergdahl petar undan. Sten, eller Stanström. Håller på att ställa till det där vid egen kasse. Anton Svanström. Här kan Piteå ändå vända framåt. Högberg. Vi ser att det är fyra gröna Björklöven-spelare med hem och backcheckar. Gifter här Daniel Olofsson och fräckt. Bara skickade in den. Selin. Sebastian Selin. Tappar han klubban. Joakim Hurtig. Också rätt. Hockeynamn som klingar bekant. Pappa Lars spelar väl i Luleå i många, många år, ja. Otto Jack. Knappar fart här då. Joakim Hurtig. Och ut på läktaren. Ja, ni kanske noterar då att Fredrik Bergdahl är tillbaka faktiskt. Han trotsar magsjukan. Han gick ut på toaletten och kom tillbaka. Jag ska spela den här matchen, sa han. Ja, det är inte undra på. Piteå och Vita Hästen hade 330 åskådare. Här är nästan 6 000. Det är en viss skillnad ändå. Det är klart man vill vara med och spela. Ja. Och dessutom sista matchen för säsongen. Då kan man chansa lite grann. Det är bara att tuta och köra. Bära eller brista. De hade 1400 på plats i Piteå när Björklöv var på besök då, första gången av den här kvalserien. Men sagt var drygt 300 bara senast. Här har vi haft fantastiska publiksiffror. Nästan 4500 i snitt här under kvalserien Björklöven. Det är riktigt bra. Det är jättebra. Där ser man ju hur folket ställer upp och verkligen vill hjälpa laget tillbaka till Hockeyallsvenskan till att börja med. För de saknar den typen av hockey här. Och jag tycker det är jättestort att de sluter upp så runt laget som de har gjort. Lundberg. Han väger sent där, men han har bra koll på det. Och här går läget! Men utanför. Oj, vilken möjlighet. Det var väl Joakim Högberg igen med den chansen. Han inblandade mycket just nu. Bra spelat Högberg! Oh. Försöker att spela Olofsson. Ja, det är ju den här kedjan som måste se upp med Björklöven. Och vore jag coach skulle jag ju verkligen kanske spela en speciell femma mot dem eftersom de är så extremt överlägsna i Piteå att skapa och göra mål. Ja, vi sa det redan innan. Ja. Det är ju de som ändå producerar och har producerat. Nu har de haft två kanonlägen här och det är klart, något av dem bör de nog ta vara på om de ska vara med fullt ut. Per Lindholm jobbar bra, men får inte med sig pucken. Hållet av Alexander Hellström, backen i Björklöven. Bergdahl. Och Svanström. Ser också vad viktigt det är, de har tredje gubben väldigt, väldigt högt där. Det är Persson som tar ansvar för det. När backen går fram så tar han hans plats på blå linjen. Lundberg. Och ut med pucken. Marcus Waldehagen. Henrik Lundberg.
nästan och spelar. Nej. Det var lite väl många gröngula Björklöven spelare där kring Henrik Lundberg. Och pucken igen här. Kommer ett läge. Ja, de har växt in i matchen med Piteå och skapar mer och mer, måste man väl säga. Sen tycker jag de blir lite passiva, Björklöven. De åker inte skridskor, vi ser läget här. Han försöker att spela över. Och tog inte uppe på skaftet på klubban, på Värdefalls klubba. Jo. Oj, oj, oj. Närmare kan man inte komma, men vi ser ju, de skapar ju lägen. Och som sagt, så det blir mer och mer, så jag tycker Björklöven måste upp här nu spelmässigt och skridskomässigt och hålla i pucken på ett bättre sätt. 20 sekunder kvar av den första perioden. Ett mål har vi sett. Jens Persson där. 5-25 in här i den första perioden. Kommit igen här då. Försöker sticka in den framför kassen. Den meritmässigt bästa spelaren på isen då, Alexander Sundström, som för 2 år sedan faktiskt spelade SM-slutspel med Brynäs. Var i Mora i fjol, blev skadad i en ljumske och gjorde comeback först efter jul i år. Ja, och 1-0 alltså för Björklöven efter den första perioden. Och här får ni se målskytten och få höra honom också. Jens Persson, din analys av matchen så långt? Jag tycker vi kommer ut och rivstartar riktigt ordentligt. Skapar ett par vassa lägen alldeles i de första bytena och så. Får in en puck och så sen tycker jag ändå Pite rycker upp sig lite grann. De är ju duktiga och vi har haft jämna fighter mot dem hela året egentligen. Och som vi ser på slutet, de är ju och stör lite i våran zon och det är klart det blir lite jobbigt för oss, men Danne är bra där bak, så att jag ganska en period. Vi första delen, de andra halvan. Du vill gå tillbaka till första delen och målet där också. Bra läge att göra första målet i kvalsen för dig. Hur typiskt Jens Persson mål är det här? Ja, just det. Gris in en retur, ja det tar emot att erkänna, men det är väl kanske lite typiskt att man är där och petar in någon ströpuck. Inte stänkarna i krysset direkt. Ja, men du, annars då, vad blir viktigt att tänka på? Ja, vi måste fortsätta vårda pucken. Försöka komma ner djupare på dem och få längre anfall. Nu har de fått köra fast oss och fått vända på oss istället. Och vi vill ju hellre vara på deras sida och vårda och föra spelet än att de ska få göra motsvarande på vår sida. Just nu är ni i Hockeyallsvenskan. Ja, det är jättehärligt. Jag hoppas vi är om 40 minuter också. Stort lycka till. Tack för intervju. Tack så då. Jens Persson som till vardags alltså är doktor. Diagnosen just nu är att Björklöven för den här kvalserien till Hockeyallsvenskan har en ledning med 1-0 efter en period i mötet med Piteå. Johan Thornbergs syn på den. Den får ni här på TV10 om en liten stund. Oddset. Stolt sponsor av Hockeyallsvenskan. Jag söker efter hotellet. Du ger mig. Åka hotellet, det är inte krabbigt. Ta körgång vid fjäset efter skoven. Sedan sträckt över mösen. Sluta sök. Hitta.se. Så har höger. Välkomna. Årets Grand Deluxe-pristagare är Grand Deluxe Miami Burger. Den har på ett nyfiket och smakfullt sätt gift ihop det heta med det exotiska och skapat stor konst tillgänglig för alla. Max, garanterat svenskt nötkött. Åh, hejsan! Låt mig berätta lite om Netflix. Det är en fantastisk tjänst som gör att du kan se hur många tv-program och filmer du vill direkt via internet. Du ser Netflix på din dator eller din tv. Snabb! Och bäst av allt, Netflix kostar bara 79 kronor i månaden. Prova kostnadsfritt redan idag. Har du tid att snacka med mig på kontoret ett par minuter? Länge har du varit där nu? Halvår? Ett år. Ja. Det här är det inga siffror. Vad tror du jag känner när anställer jag såna här resultat? Ja. Kan du föreställa dig på något vis? Det vet jag inte riktigt. Ren och skär stolthet, gosse. Ren och skär stolthet. Bra jobbat. Mycket bra jobbat. Ja, så är det. Vill du ha tusentals filmer? Nej, du. Och populära tv-serier? That just makes me smile. Då ska du prova via Play.
Med Viaplay kan du streama fler och nyare filmer än hos någon av våra konkurrenter. Fantastic. Och kolla på hela säsonger av dina favoritserier. It couldn't be more perfect. Så mycket du vill och hur du vill. För bara 79 kronor i månaden. Prova fritt i en månad. Viaplay. TV, sport och film. Online. Huvudvärk kommer alltid olägligt. Välj tre istället för huvudvärk. My dad has always told me that being different is a good thing. What's the opposite of good? Francis. Bad. It helps you to see things from different perspectives. You can have the rest. And to overcome difficulties. But most of all, you learn to never give up. You can sit here, Francis. Will Willis är ute på uppdrag. Han följer utvecklingen av världens mest avancerade skjutvapen. Vapen som förändrade världen. Tisdag till torsdag 20.00 på TV10. Oddset, stolt sponsor av Hockeyallsvenskan. Det är 6200 åskådare i en arena som egentligen har 6000 åskådare. Alla här för att se Björklöven ta sig till Hockeyallsvenskan, och det ser bra ut. I mötet med Piteå så har man 1-0 efter den första perioden. Målskytt Jens Persson, 5-25 in av den första akten alltså. Ställningen i den sista omgången i kvalserien till Hockeyallsvenskan. Björklöven Piteå 1-0, Huddinge Karlskrona 1-1. En match som visas på Viasat Hockey. Och så Vita Hästen Tingsryd 1-1. Där det är 1-0. Wallgren kvitterar Tingsryd. Göbel assist till Smallman. Det är läget just nu. Och det gör ju att Björklöven och Karlskrona just nu har de där platserna. Tingsryd måste vinna mot Vita Hästen. Vad säger de om det du ser här, Johan? Inne på det precis vad Jens inne, Persson var inne på. Just det här med första delen av perioden. Få första målet, jätteviktigt. Faller tillbaka. Plus att Piteå också tycker jag växer in och känner att men vi ska ju tävla om det här. Vi ska ju störa dem. Så att de var med på första 10 att det skulle få en attack från Björklöven. Och sen kommer Piteå in. Och det blir lite nervöst i Björklöven. Ja. Det känner vi även här i båset. De tittar på varandra och undrar, vad händer här? Och det är många som undrar vad som händer på andra arenan också. Björkängshallen är ju spelplatsen på Viasat Hockey just nu. Huddinge, Karlskrona. Och det small ordentligt direkt in i den här matchen. Gästande Karlskrona i vitt den här kvällen. Tog ledningen med 1-0. Det tog bara 34 sekunder. Sen hade Pöllenen gjort mål. Assist McDonnell som vi pratade om innan. In med puckarna på mål. Det är där det händer. Och Pöllenen är där och trycker dit 1-0. Kolla på klockan så ser ni att det tickade speciellt många sekunder. Det stannade på 48 drygt. Innan det var kvitterat, och då var det 1-1 genom Billy Blomberg. Ja, och markeringsmiss i Karlskrona försvaret där och släpper en back, bortre back som får komma in och hugga. Men samtidigt också, målvakten, tycker att han ska ta den där modig. Ja, han blir överlistad av Billy Blomberg. Ja. Huddinge spelaren som säger så här, vad man har pratat om inför den här matchen. Jag är bara gruta kul. Sista matchen för med gänget. Vi bara köra. Och det känns som ni har en väldig fart under skridskorna. Är det ert riktmärke i er hockey? Ja, det är det. Mycket fart. Och vad måste ni se upp med i Karlskronas spel då? De är bra anfallszon när de får pucken. Det gäller för oss att ligga på rätt sida. Bara jobbiga. Berätta lite om ditt mål också. Du har fallit ner från din backposition några gånger i matchen. Den här gången blev du extra lyckat. Ja, jag blundar sköt bara. Det är så enkelt? Ja. Gäller tur ibland. Vad kommer ni snacka om i pausen nu inför andra perioden? Fortsätt åka skridskor. De börjar bli trötta nu. Okej, tack Filip. Tack Filip. Wille Blomberg är till Tobias Karlsson som kommenterar matchen på Viasat Hockey tillsammans med Håkan Södergren. Och just nu så är det alltså Björklöven och Karlskrona som har de där platserna. Det är Tingsryd som är trea som jagar på. Lika läge för Tingsryd alltså i mötet med Vita Hästen. Här har vi fått se ett mål också. Ja. Och det var ett mål som en tränare älskar, Johan. Varför? Ja, alltså om vi tittar på detaljer kring målet och hur de kommer in mot målet. Och här har vi alltså Mikael Persson Risa, nummer 10. Som kommer in och har bestämt sig när han kommer runt om målet. Och det är den lilla detalj jag menar med att verkligen bestämdheten till att den kommer redan där han klart. Jag ska in med pucken. Han vrider runt, han tar inte enkla vägen ut i hörn. Och det skapar alltså för övriga spelare och hans kamrater i kedjan att ta det till målet. Det där det händer. En och två gubbar där Peter försvaret inte är riktigt med på att han vrider runt, inte går ut i hörn. Där har du målet.
Och det var Jens Persson som gjorde det. Han sa själv, det är så vi ska spela i fjärde kedjan. Jens Öhman som är tränare då för Björklöven, han var inne på det inför matchen att man kommer vara mycket i anfallszon och man vill se de här åttorna som man var inne på. Och till viss del kommer man att prata om just det här med att få en rotation i spelet, va? Men det jag är inne på vad Björklöven gör också, det är att de går gärna på första svängen när de får de här rotationerna. Det behöver inte bli den här åttan, men när de kommer ner då klättrar de efter långsargen. Och så lägger de tillbaka eller använder backar och sen in med tre man. Och sen börjar man om och vinner även andra puckar. Då går de ut åt andra hållet, klättrar efter sarg, tredje man högt. Och härifrån som vill de ha attack in mot målet från tredje man. Rulla, rulla, rulla och har de här långa anfallet. För de menar på att fyra kedjor ska trötta ut motståndarna. Och säger så här om sig själva. Vi är bäst i sista perioden. Det har vi varit genomgående under säsongen och även i kvalserien. Det är sättet de vill spela på. Trötta ut motståndarna. Men du, bäst i den slutdelen av första perioden, det var ju helt klart Piteå som skapade en hel del och testade Björklövens försvar. Hur såg det ut? Ja, det handlar om en respekt också till att våga anfalla och att Björklöven börjar fundera. Oj, här har vi spelare som börjar utmana oss. När vi börjar slarva, dra ner lite grann på tempo, tappa puckar i egen zon. Ja, visst. Då kommer puckarna till och så faller de långt ner och Piteå hugger direkt när de får möjlighet. Där det blir lite långsamt spel och försvarsriktning. Tittar man också på gröna spelare, hur mycket de tittar på puck och tappar bort spelare. Tittar på puck och bakom ryggen, ja, där hamnar Piteå-spelarna då och får möjligheten. Springer bort med tre man bakom mål och så ett jätteläge igen. Vad beror det, tror du, på det? Jag tror en viss nervositet, men också vad som kan hända, tycker jag, i ett lag när det är mycket på spel. Det att det blir tyst ute på isen. Ja. Det innebär att det är ingen som kommunicerar och då skapar alltså Piteå-lägen tack vare att de inte pratar med varandra och inte ropar in varandra och ropar ut varandra i olika situationer. Men ändå fick man den här drömstarten med tanke på tabelläget då, så har man ju lite att gå på nu i Björklöven också. Absolut, men samtidigt de är nöjda med första 10 säkert, men de vet vad de ska göra. Det är att trötta ut motståndarna. De har varit konsekventa under hela säsongen och litar på sitt spel. Det är de alla överens om. Mycket tryck där inne, Johan. Det är häftigt det här, va? Mm, coolt, och vi fortsätter naturligtvis här från Umeå Arena där det är stor publik som följer kvalet till Hockeyallsvenskan. Just nu så är det deras hemmafavoriter Björklöven som har greppet. Man har 1-0 i mötet med Piteå, men det har varit bud på fler på båda lagen. Oddset, stolt sponsor av Hockeyallsvenskan. Vi har fyllt påskäggen med massor av godis. Till exempel en laptop från Acer med Intel i5-processor och 750 gigs hårddisk för otroliga 4490. Elgiganten, det är dumt att betala för mycket. Hallå? Förlåt. Hallå? Förlåt. Men hallå? Förlåt. Hallå? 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 Förlåt. Hallå? To a great day with Nescafe. Come on, come on, come on. Activating trap. Nu får alla våra kunder maxfart på surfen. Prova den med en LG Optimus G till ett kanonpris. Det är surf som det borde vara. Välkommen till Tre. Yeah.
Radiostift med kombikänsla. I en helt ny generation Toyota RAV4. Allt mer tid spenderas framför datorn, vilket är helt naturligt. När man får en helt ny 15,6-tums Acer med Intel Core i3-processor för otroliga 3 990 kronor. Köp nu och betala om 4 månader. Mediamarkt. Vi känner till deras ansikten, men vad vet vi om dem? Se hur de kom till makten i den avslöjande dokumentärserien. Ryska maffian, måndag till onsdag 22.00 på TV10. Oddset, stolt sponsor av Hockeyallsvenskan. Vi är tillbaka i Västerbotten, i Umeå. Det handlar om Björklöven mot Piteå. Kvalserien till Hockeyallsvenskan, 1-0-ledning för Björklöven efter den första perioden på måndag. Ja, då är det riktigt, riktigt stor match och det är derby i Manchester. Premier League alltså på Viasat Fotboll på måndag kväll 20.30. Man United hemma på Old Trafford mot Man City. Det är någonting att se fram emot. Och här ser vi fram emot den andra perioden och det är bara 1-0 för Björklöven. Det är bara 1-0 och Piteå har kommit in mer och mer i matchen och börjar skapa chanser, så att de måste rycka upp sig lite grann, Björklöven, tycker jag, och ta tag i taktpinnen här. Mm. Men det var mycket Björklöven i inledningen av matchen och den första perioden. Kan vi notera när vi ser de här höjdpunkterna då från den första perioden. Här är Stefan Andersson som kliver på och hittar Olof Mårs. En kanonräddning av Nyberg. Ja, jättechans direkt och Mårs är ju naturlig målskytt, så han kanske borde hitta nätet där. Och här kommer då Persson Ries, hittar inte Linus Persson som trycker in den där mellan benen på Nyberg. Ja, det är ju ett skolexempel på hur man jobbar framför mål. Man tar genast i vägen in, klubban i isen, slår bara en och två gånger på returen. Titta här när Persson kommer fram där och bara vrider in den med en bäcken. Det kallas skitmål, men de räknas de också och är jätteviktiga. Jens Persson alltså målskytt där. Peter då? Ja, kolla här. Oh, den räddningen är fin av Eltholmen. Per Lindholm styr. Mycket snabb reaktion. Och så här ser det ut statistiken då. 1-0-ledning alltså. Skotten ser 11-9. Ingen utvisning i den första perioden. Nej, så är det. Och lagen är redo här för spelaren strax. Daniel Olofsson har ju spelat här tidigare för Björklöven. Hur speciellt är det för dig att komma in i den här inramningen som råder här inne? Nej, men det är en fantastisk inramning här. De har ju fantastiska supportrar. Så är det ju. Jag har inte lika mycket publik på våra hemmamatcher, men det är fantastiskt kul att spela för sån här publik. Berätta lite om er inställning till den här matchen som du ser där. Vad har ni pratat om? Nej, men vi vill ju vinna varje match, så det är ju... Kan man inte vinna någonting själv så kan man förstöra för andra. Det är ju lika kul. Och vad säger du om det som har skett under första perioden då? Nej, jag tycker väl att oavgjort efter första kunde vara rättvist. De hade första 10, varandra 10. Om vi tittar på din egna insats då, Björklöven, tränaren var inne på att du är det stora hotet mot dem. Vad säger du om din insats? Det funkar väl helt okej första broden tycker jag, men vi har 4-5 som kan avgöra. Hur skönt skulle det vara att göra ett mål mot den här väggen här bakom? Nej, det skulle vara jätteskönt. Lycka till. Tackar. Ja. Nu är det lite dubbelbottnad tror jag ändå. Daniel Olofsson alltså, som har 4 säsonger bakom sig i just Björklöven här. Ja, det är klart. De vill vinna matcher. Det är så det funkar i idrotten. Det är ju skönt att det är så. Det går ju ut på att vinna. Ja. Det är klart att de tittar ju på sina möjligheter och även framåt i tiden vad det skulle innebära. Så att visst vill han leda det här laget till en seger, det tror jag. Såg Stefan Hedlund där, tränaren i Piteå. Tillsammans med Anders Burström förresten. Elitserieveteranen från Luleå. Som har hand om forwards under matchen. Här kommer just Olofsson. Olofsson, Per Lindholm knackar isen och fick nästan den pucken. Just i de lägen är det viktigt att inte titta på puckföraren utan se på sin bevakning och ta hand om ett sån här pass. Precis som Björklund och Martin gjorde i det här fallet. Ja, det var Martin Johansson. Här kommer Per Lindholm igen. Lindholm hittar över Högberg. Ja, den här formationen skapar ju varenda gång de är inne. Han sa att 4 formationer kan avgöra, men jag tror inte det är riktigt så, utan det är ju den här formationen de måste förlita sig på. Ja, verkligen. Joakim Högberg, Per Lindholm och Daniel Olofsson. Här är Joakim Wikström som också sätter sig i Björklöven-båset.
Just Martin Johansson där som bröt det här passet har ju rutin och erfarenhet och varit med väldigt länge. Ett stort Björklövenhjärta, men om inte minns helt fel så har han gjort en session i Norge också. Aj, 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 aj. Linemannen fick skottet rätt på sig. De har benskydd, va? Ja, de har det, men jag stod just upp och inne i deras omklädningsrum innan och pratade just om de här situationerna och de bävar för vad som kan hända. Aj, han har ont. Han är kvar på isen i alla fall. Och Björklöven trycker nu ner mot Marcus Nyberg i Piteå-målet strax utanför ifrån Russ Meyer. Selin. Björklöven vänder framåt. Aron Ställ. Ställ hittar upp. Jaks. Han får inte riktigt ner den där pucken. Stefan Andersson. Inte alls samma anstormning från Björklund här början på andra som i första. Nej, det är inte det. Parallellt just nu på Vesat Hockey så är det Huddinge mot Karlskrona där Huddinge precis har tagit ledning med 2-1. Ja, och det är företagsamt. Ett resultat som Tingsryd applåderar och kanske Vita Hästen också. Ja, även Björklöven. Palme Björk. Ja, smart spelat. Fanns ingen där dock. Stefan Andersson. In framför kassen. Och så är det matchens första utvisning. En avvaktande Piteå-utvisning. Hellström, Andersson, Hellström och så är den utanför mållinjen. Palme Björk. Jon Palme Björk alltså, avvaktande Piteå-utvisning. Palme Björk kommer långt. Åh, vad bra spelat! Olof Mårs får inte träffa pucken. Han får inte träff på pucken där, Olof Mårs. Det såg nästan ut som han blev överraskad, tycker jag. Och hade kanske lite fel vinkel där, fick han för nära kroppen. Så att han fick ingen ren träff, annars var det ju ett ypperligt läge att sätta dit tvåan. Det är Otto Jaks, backen i Piteå, som ska ut. 2 minuter. Det här uppenbara sig nu en möjlighet för Björklöven att öka på. Det var där framför kassen och här är Jon Palmbjörks upphåkning. Och släppet till Olof Mårs. Ja, han fick inte vritt runt kroppen riktigt. Nu ska det bli intressant, tycker jag, att se det här powerplayet som är så fruktat och det bästa i kvalserien. Olof Mårs. Niklas Johansson. Mårs. Stefan Andersson. Och Peter kan få undan. Lars Brygman. Nordin. Sundström. Mårs. Stefan Andersson, Sundström. Oj, här gick pucken snabbt. Långa, fina passningar. Alexander Sundström. En Anton Sundström. Lite stressat skott av Sundström där, tycker jag. De har haft bättre lägen och framförallt direktskott. När alla får flyttas över centrallinjen. Kommer igen då Alexander Sundström alltså. Ja, det är inte lätt att gå in i 3 stycken Peter-spelare. Ja, lite övermod naturligtvis och utmanar dem på det sättet. När man är en man mer, då ska man utnyttja isytorna och de möjligheterna som bjuds i och med att man är en man mer på banan. Palme Björk. Verkligen har fart. Men en offside-avlåsning när Jon Palme Björk var på väg in i den offensiva zonen. Det var Viktor Ekeståhl Jonsson som gjorde allt för att hålla benet kvar på blå linjen, men han lyckades inte. Jens Öhman gör sin första säsong som head coach här i Björklöven. Kan sluta i jättesuccé alltså. Hyllad av alla runt omkring i laget här, tycker han har gjort en jättebra insats och tillfört väldigt många bra och fräscha idéer till det här spelet.
Hade ju han om ett U16-lag i Modo förra säsongen. Nu upp direkt här på A-lagsnivå. Och hög nivå. Och gör det riktigt bra. Det här är också bra utav Björklöven. Johansson. Jon Palmebjörk. Skottet går inte igenom där från backplats. Och den avvaktande Björklöven istället. Kommer här. En hakning. Olof Mårs. Ja, den går inte att diskutera bort. Det gäller att flytta fötterna där. Jag tycker de, man ser ju taktiken de har. Det att lägga in mycket puckar på mål och ha två gubbar där. Men de har inte fått igenom dem än. Så att Nyberg har inte behövt göra så väldigt mycket där powerplay. Vi ser att uppoffrande spelar backarna där. Och där ser vi hakningen också som är inte enligt regelboken. Utan den är glasklar. Ja. Det blir två minuter. Det blir ett läge istället för Piteå. Ökvist, Högberg, Olofsson, Per Lindholm. Björklöven, nej, får inte ut den. Daniel Olofsson löser det bra. Joakim Högberg. Ökvist. Brygman står framför kassan. Han har gjort tre mål i PP alltså här i kvalserien. Den är Lars Brygman. I sin position där framför målvakten. Tim Ökvist. Snabbt in igen. Brygman. Härlig dragning. Och den pucken kan nog Peter klara. Det gör man också. Alexander Hellström. Ja, den studsar ut. Per Lindholm. Lindholm. Joakim Högberg. Stefan Andersson är enkelt undan. Marcus Waldehagen fritt framför kassen. Och pucken är för brant. Men det kommer in här. Och Vertal och räddar. Han lyckas lyfta på kroppen tillräckligt. När skottet kommer från Piteå. Hela situationen uppstår att det är väldigt långt i båset här i andra perioden. Björklundspelarna bytte och det höll på att straffa sig rejält. För det var ju två Piteå-spelare helt rena med väldigt hallå. Selin. Han sökte Niklas Westerlund. Det är inte så många sekunder kvar nu innan Olof Mårs är tillbaka till Björklöven. Är Björklöven återigen fulltaliga. Niklas Westerlund. Oskar Molin. Jens Ledin. Jaksch, ja det fanns en bra tanke där men Niklas Johansson istället för Björklöven. Alexander Sundström sätts upp i planket. Niklas Johansson. Marcus Lundberg. Otto Jaksch. På rätt ställe. Lundberg igen. Snabbt upp! Vilken möjlighet för Mikael Persson Ris. Ja, men Alexander Sundström som skapar den. Med rutin så går han in med kroppen. Vi ser här. Tror jag. Jo då, går in, tar bort spelaren och de vinner pucken på ett ganska enkelt sätt. Det visar han erfarenhet och rutin. Ja, vad bra utav henne talet den räddningen. Mycket viktig där också när Niklas Westerlund var med chansen. Ja, och satt sig själva i en svår sits. Ingen icing. Åh, oh, det blev den då. Ja, linjen med domarna var inte riktigt överens så att de kommer att teka i mittcirkeln ser ut som. Joakim Högberg och Alexander Hellström. Lite närkontakt. Ja, vad bra Joakim här i kvalserien. Sams med Per Lindholm och Daniel Olofsson. En trojka som verkligen har producerat 24 poäng så här långt alltså på 9 matcher. Det är bra. Ja, riktigt imponerande. Men samtidigt så hade det behövt lite avlastning om de skulle vara med och kriga fullt ut. Men den kedjan visar ju spetskompetens. Hellström.
Han jobbar riktigt lugnt och fint, tycker jag, Marcus Nyberg, målvakten i Piteå. Så här ser det ut i tabellen just nu. Björklöven Karlskrona allt jämt. Ni ser 17 poäng vardera och samma målskillnad. Men Karlskrona har alltså gjort ett mål mer framåt. Det är det som skiljer mot just nu. Oj! 2-0! Stefan Andersson! Så svårt alla gånger. Nej, de lägger in mycket puckar på mål som jag var inne på. Jag tror faktiskt att den här tar på någonting. Ja, gör den. Det är möjligt att det är en Piteå-spelare, för den ställer ju Nyberg totalt där bak, alltså från den där riktning. Och nu är inte Bergdahl att ta på. Kan vara så, ja. Ser det kanske bättre på den här vinkeln nu den. Ja, jag tror de skiter i det, på att säga. Buggen i huvudsaken är att han gick in och... Kanske lite förlösande för Björklöven här, för jag tycker det har varit lite spänt och nervöst och inte varit det där drivet som man vet att de kan. Ja, det är 2-0 för Björklöven. Selin kommer här för Piteå. Oj, vilken fin lång dragning han gjorde där. Sebastian Selin. Men Daniel Väl tar och riktigt bra. Han har klivit fram med Daniel nu ett par tillfällen, ser vi målet igen och där. Ändrar riktning och går in i första hörnet faktiskt, och där är han absolut inte med. Ja, Stefan Andersson, backen, var ju i Västerås förra säsongen. Dessutom var ju frisk Asker ifrån Sollefteå ursprungligen. Var till Sundsvall många säsonger framförallt. Sundsvall var han i många år. Jag har alltid betraktat som en oerhört skicklig back med puck och väldigt bra i powerplay. Det är ju en back som producerar. Det har varit så genom åren. När han var där i... Jag sitter här. Johan Jarl. Han får inte ner den pucken djupt. Och när han var med frisk Asker, Stefan Andersson, så vann han ju backens poängliga där. Tillsammans med Matt Robinson, minsann. De delade den. Ja. Timrå-backen. Det var nog väldigt många mål i powerplay, eller poäng i powerplay, skulle jag tro. Det förringar inte insatsen på något sätt. Björklöven då en 2-0-ledning. Känns ju lite tryggare naturligtvis. Sundström. Jens Lidin. Alexander Sundström. Ja, där är Jens Sundström. Ross Meyer med pucken bara. Johan Palmebjörk. Mårs knackade i isen, fick aldrig pucken. Jag vet inte om den synbilen, men jag tycker det har släppt trycket på Björklöven nu. Det är bättre fart, det är mer initiativ och de ser ut att ha riktigt kul där ute. Och Johan Palmebjörk och returen! Mycket nära. Ekestål Jonsson bort i stolpen. Meyer. Här kan Pete hitta på någonting, Sandström. Det blir farligt. Liten klipperkula där framför kassen, men 2-0 är det för Björklöven. Ja, Johan, vad tycker du om första hälften av andra perioden? Ja, jag säger så här att Björklund ska vara jätteglad att de gör det här 2-0-målet och blir lite grann lite lugn. För att det är ändå Piteå som tycker jag kommer ut hårdast och har de bästa lägena här i andra perioden. Och, ja, det målet betyder mycket för Björklund, men det är många som har raka ben i Lövenlaget. Vad tänker du på då? Ja, men det är lite grann av en stress som ligger där. Och att de får göra det här 2-0-målet givetvis. Man har räddats många gånger av målvakten också, Daniel Välitalo, som vi såg i reportage inför matchen, att han har mycket brås på. Pappan heter ju Göte Välitalo, som har ett SM-guld med Björklöven. Han har ett OS-brons med Sverige också. Och det var naturligtvis inget snack om att det skulle bli ishockey då för Daniel. Men han vill bli utespelare, sa han till Marie Hallman. Men det blev målvakt.
Och det är nog Björklöven väldigt glada för idag. Ja, det får de verkligen vara. Det är han som har kommit upp stort och räddat laget under många lägen som Piteå har skapat också. Så att de ska vara glada att han är på tårna här väldigt hallå. Vad säger du om hans stil? Ja, stilen, titta här. Klubban hamnar bakom. Jo, men det är den traditionella, eller traditionella, det är den nya stilen som är det. Samtidigt så tycker jag också att han är bra på att läsa spelet. Jag tycker att där har han en stor potential i att hur han då tittar runt och huvudet går hela tiden för att kunna skapa ett lugn i sitt spel samtidigt. Och ja, vi får se om det kan vara någonting som Björklund kan ha med sig här fortsättningsvis då. Ja, och han håller nollan. Den är Daniel Väletal. Har inte haft någon nolla här i kvalserien till Hockeysvenskan. Högberg inne nu tillsammans med Olofsson och Lindholm. Då kan det hända grejer framåt för Piteå, det vet vi. Ja, Johan Jarl bara piskar ner den där. Och Piteå får börja om igen. Fällström tar hand om Per Lindholm. Rejäl slashing, men ingen åtgärd från domaren. Det slut ner med den pucken från Svanström. Björklöven får bygga igen. Jens Persson. Martin Johansson. Läge igen för Björklöven. Johan Jarl fanns framför kassen. Det stod också Joakim Wikström. Wikström. Bra balans. Ja, bra jobbat Joakim Wikström. Tillsammans med Linus Boström och Johan Jarl. Här är det din. Johansson är med den pucken. Niklas Johansson. Jens Ledin. Ja, han kommer inte åt där. Piteå och Lundberg lägger ut. Moyer. Det är andra säsongen här Björklöven, kanadensaren. Dessförinnan två säsonger i Danmark. Här då, Aron Ställ. Ja, där glömde de definitivt bort markeringen högt upp i slottet och det kunde straffas här. Där tittar de alldeles för mycket på puck. En annan intressant detalj som jag tittar på, alltså coachningen skiljer sig lite grann. Alltså de spelar sin fjärde kedja Björklöven då med Persson Lundberg mot Piteås bästa kedja. Antingen så litar de på deras defensiv eller också så blir det bara så per automatik. Så du publiksiffran? Ja, fantastiskt. 6002. Det är så kallat lapp på luckan. Ja, det är fullsatt. Det fick vi reda på innan att det går inte att ta in mer folk. Och så här långt. Är de nöjda naturligtvis. 2-0 leden för Björklöven. Och just nu på väg mot Hockeyallsvenskan nästa säsong. 3 år har varit borta alltså ifrån Hockeyallsvenskan. 3 säsonger. Och på Jax. Titta backen först här. Ekestål Jonsson. Johansson Martin. Sätter Marklund fart här. Ja, lite annan typ av match nu med 2-0. Ja, det blev det som vi var inne på och Thornberg också var inne på. Det var precis som det lättade en sten från hjärtat där. Trycket blev inte så hårt utan tycker de vågar spela ut lite mer, ha lite mer fart på rören och framförallt hur pucken går betydligt snabbare så att de blir det spelförande laget.
Bra tek där av Marcus Lundberg mot Per Lindholm. Victor Nilsson. Kan bli farligt här nu. Joakim Högberg. Lindholm. Och Daniel Wählitalo. Jag tänker på en sån kille som Lindholm här. Han är ju liksom uppfostrad i Skellefteå skola, men konkurrensen är ju så fruktansvärt tuff där att slå sig fram alltså, för de plockar ju upp talanger på löpande band alltså. De släpper ju fram väldigt många, men det går ju inte att släppa fram alla, så att det är nog rätt att gå lite andra vägar för att nå den absoluta toppen. Ja, det var ju Sundsvall förra säsongen här och gjorde bra ifrån sig där också. Väldigt bra ifrån sig. Nilsson skott, fastnar på vägen. Ja, den håller Marcus Nyberg. Jag gillar Piteå också. Jag tycker de spelar frejdigt och inte rädda för någonting. Och det har de liksom ingen anledning att vara. Utan det finns mycket talang i det laget, mycket energi. Det gäller att få rutin, erfarenhet och mer närvar hur man ska göra saker och ting för att lyckas fullt ut. Och det kommer naturligtvis med åren. Wikström. Ja. Johan Jarl här. Och här är Jarl! Ja, det är en fin position där. Snabbt framför Marcus Nyberg. Wikström! Riktigt farligt. Linus Boström åker precis framför. Och så vänder Peter istället. Westerlund. Ja, en fin omställning från Piteå. Ja då, de skapar sina lägen och är fräcka och företagsamma. Niklas Westerlund här. Sista matchen för säsongen är det för bägge lagen. Peter Grabban kommer åka upp till Åre nästa vecka för att åka lite skidor. Det är trevligt. Ja, en härlig avslutning, men jag tror de vill avsluta på ett bra sätt på isen här också. Det är 25 minuter kvar att spela. Niklas Johansson, han når inte den pucken. Oj. Joakim Hurtig. Den andra är Marcus Waldehagen. Viktor Jaks. Aron Ställ. Waldehagen. Så Niklas Johansson då istället för Björklöven. Nej, men pucken djupt. Så över kan åka och byta. Olof Mårs kliver på bara. Om ett läge. Men högt över av Viktor Ekestål Jonsson. Och just nu heter Björklövens stora hjälte Jens Persson faktiskt. Vi ser Stefan Anderssons mål här. Pratar precis med Stefan och kollar om det var han som gjorde målet. Men tydligen så är det Jens som styr in den här pucken. Och han gör då alltså sitt andra mål för kvällen. Så tvåmålsskytt i den här killen. Doktorn. Ja, för hela valserien faktiskt. Hans två första mål. Som man gör det här, den här kvällen, här i Umeå. Snacka om rätt plats för det här tillfället. Jon Palmebjörk, på tal om doktorn. Martin Johansson. Palmebjörk, nej, det är uppvaktad. Och Marklund vänder för Ludvig Marklund alltså, för Piteå. Och sen en utvisning. Sen en utvisning. Och då är det just Ludvig Marklund. Ser väldigt frågande ut. Ja. De vill ju mycket naturligtvis. Och just de här spelvändningarna så är det ju lätt att förivra sig. Men det är ju absolut fel ställe på banan att ta en utvisning. Men man vill så mycket naturligtvis. Och då kan man nog ifrågasätta om det var så farligt. Jag tycker han faller kanske lite mer på eget bevåg där. Men Andersson stod nära, så att det är han som bestämmer. Det är powerplay för Björklöven. Det är slutet av den andra perioden. Stefan Andersson. Rasmoyer. Jarl.
mitten. Jens Persson står där igen. Ska han göra det till? Ja, det var inte långt borta. Det var inte långt borta. Så vänder här istället. Lars Brygman. Löven snabbt upp igen. Jens Persson. Så spelar Ras Mojer. Boström sätter dit den, han trycker in den. Ja, det är ju deras speciella målgörare. Han har gjort 5 mål så långt, han gör det sjätte nu. Och vi ser ju de bara matar in puckar på kassen. De har 2 gubbar som står där och det är jättesvårt för Nyberg. De är 3 till och med där. Och han tar retur igen där de vinner det viktiga området, andra puckarna. Och bara nyper till alltså. Det är riktigt, riktigt bra gjort att vara vaken där och det är ju ingen tvekan, det är akkuratest. Han orkar inte hålla ihop grejerna riktigt så han går in mellan benen på han. Ja, det här är en kille som har varit jätteviktig för Björklöven under hela säsongen, Linus Boström alltså. I spel 5-4. Och då är det 3-0 Björklöven. Ja, nu är de ju för spacke Piteå rejält när de ska vända den här matchen, men... Nej, det ser ju inte jag komma i sig. Nej, jag håller med dig. De ser väldigt starka ut i det läget. Och de har ju växt i takt med målen de har fått också, tycker jag. Och visar att de, inte bara på pappret utan också på isen, är ett skickligare och mer rutinerat lag. Jag har bara Alexander Sundström. Karl-Johan Lundström. Kan man ta om igen här i Björklöven. Niklas Johansson. Sundström. Daniel Olofsson vänder för Piteå. 2,5 minuter kvar av den andra perioden. Olof Mårs. Här är ingen som åkte på den i Björklöven. Piteå istället väntar lite bort. Molin bara ner djupt. Stefan Hedlund befarar en hård forechecking från Björklövens sidan när vi pratade med innan matchen, ja. Men det blev precis tvärtom. De ställer upp och styr de flesta gångerna när de inte har chans att vinna pucken, så de får bygga upp anfallen i lugn och ro. Den här vill Björklöven vinna puckar i mittzon och vända spelet snabbt. Ja, de ställ. Den här Valdehagen istället. Björklöven. Ras Mojer. Ja, han får undan den här pucken. Lite illa ute är han där. Det ser nästan ut som han greppar pucken och försöker slänga iväg den. Men Mikael Andersson står ju bredvid så det borde han ha sett. Här kommer Selin. Bra fart på Selin. Oj, vad nära det är. Den fastnade på Molin, den pucken. Här kommer en Björklöven-utvisning. Då är det Jens Persson. 2 mål skjuten så här långt. Eller... Ja, det är väl han. Då är det. Jens Persson alltså. 2 minuter och en chans här då i slutet på andra perioden för Piteå att få hål på Väletalo. Här var Selin. Han är där. Det är en jättechans. Klubban i isen och han är med, men Väletalo har faktiskt kvar benskyddet vid den första stolpen och det är hans lycka i det momentet. Vi får se om det kan hända någonting här då, Brygman. Återvind. Oj, vad fint spelat. Per Lindholm. Det är 0. Uppvaktas enormt av Linus Boström. Lindholm igen. Och här är det rent. Men han får inte in den, Olofsson. Vad gör Pan? Ja, det är ju risken när man sätter den hårda pressen. Att man tappar bort en gubbe. Högström. Lindholm. Här är Olofsson. Nu är det tryck från Piteå. Linus Boström. Han får inte undan. Och här till slut Alexander Hellström. Får inte ut den heller. Lindholm stoppar. Ja, det ser man vad viktigt det är att vara koncentrerad hela vägen ut. Alltså, Linus Boström hade ju full kontroll på pucken. Alla tror han ska få ut pucken. Men han lyckas inte. Och därav uppstår det här fantastiska friläget för Piteås del. Och han var väl nästan överrumplad, såg det ut som. För att det var ju inget kanonavslut direkt. Nej. Han var ju superen där, Daniel Olofsson. 32 sekunder kvar av perioden.
Han sa ju innan perioden att han ville sätta en i den buren ner mot klacken. Där hade han verkligen chansen. Otto Jaks. Björkan håller undan. Här har Aron Ställ. Selin. Aron Ställ. Sebastian Selin. Ställ igen. Sekunderna tickar på. Och den andra perioden är till ända. 2-0 i perioden och totalt är det 3-0 nu för Björklöven. Ja, de har ju ett kanonläge nu givetvis. Jag tycker ändå de här rutinerade spelarna bidrar på ett jättebra sätt. Alltså, jag tittar på Martin Johansson här sista boxplayet. Hur han liksom dirigerar försvaret. Och på tal om rutin då så finner vi det naturligtvis i Stefan Andersson. Hur bra mår du efter 2 perioder och 3-0-ledning? Ja, det är klart vi har skaffat ett bra läge så att... Försiktigt bra kan man säga att jag mår. Vad är det som gör att ni har det här bra läget som ser det spelmässigt? Ja, alltså jag tycker vi har kommit upp lite grann. Vi hade en tung period i början av, eller slutet av första, men jag tycker vi jobbar oss in i matchen och sliter oss till en 3-0-ledning. Och det såg ut som att det där 2-0-målet som du var inblandad i var väldigt, väldigt viktigt. Vad minns du av målet? Ja, jag fick ett bra tek av Viktor där som går rätt upp. Ja, precis, där har vi det. Försöker bara träffa mål. Och så har vi Jens Persson där som gör ett kanonjobb framför, så att ja, jävligt bra jobb av Jens och bra tek av Viktor. Och du sa till mig att det var inget snack om saken, att det var Jens som gjorde det? Nej, precis. Det var han som styrde den. Du, när man har 3-0 och nu har ni ju nästan båda skridskorna i Hockeyallsvenskan, hur hanterar man en tredje period? Ja, men det är bara att gilla läget. Jag menar, det är 6000 pers här och en jäkla stämning, så att vi ska bara gasa och inte låta dem ta initiativet, utan det vill vi fortsätta att hålla då. Det är nära nu? Ja. Så är det. Tack. Tack så mycket. Stefan Andersson, mycket rutin naturligtvis i hans händer. Det är det som har sett till att Björklöven har en 3-0-ledning. Inblandade i andra målet alltså. Vi återkommer med analyserna kring spelet här. Och naturligtvis får ni målen också ifrån Huddinge. Oddset. Stolt sponsor av Hockeyallsvenskan. Det finns en expert du kan lita på. Continental Däck. Med över 100 års erfarenhet av däck- och bromsutveckling hjälper vi dig att bromsa. I tid. Continental Däck. När det är dags att bromsa kan du lita på oss. Nu kan du få upp till 250 supersnabba megabit i sekunden och en riktigt bra tv-upplevelse för bara 369 kronor i månaden i ett halvår. Alla nya kunder får upp till 1000 kronor i bonus. Spela på Allsvenskan hos NordicBet. Överraskas du av sura uppstötningar? Blir det värre när du ligger ner? Novalucol är ett receptfritt läkemedel som verkar inom några minuter. Novalucol, istället för sura uppstötningar. Det gett dig nya upplevelser. Nu kan du njuta det bästa från Sony i en smartphone. Nya Xperia Z. Be moved. To a great day with Nescafé. Jo, har du tid att snacka med mig på kontoret ett par minuter? Länge har du varit där nu? Halvår? Ett år. Ja. Det här är det inga siffror. Vad tror du jag känner när anställer jag sådana här resultat? Ja. Kan du föreställa dig på något vis? Det vet jag inte riktigt. Ren och skär stolthet, gosse. Ren och skär stolthet.
Bra jobbat. Mycket bra jobbat. Ja, så är det. Come on, come on. Come on. Activating trap. Nu får alla våra kunder maxfart på surfen. Prova den med en iPhone 5 till ett kanonpris. Det är surf som det borde vara. Välkommen till 3. I am admitting to the murder and the murder alone, Dylan Brown, Your Honor. Se de farligaste brottslingarna och agenterna som aldrig ger upp. FBI Criminal Pursuit, måndag till torsdag 21.00 på TV10. Oddset, stolt sponsor av Hockeyallsvenskan. Björklöven i sina gröngula dräkter har 3-0 i mötet med Piteå. Piteå som inte har något att spela för i kvalet till Hockeyallsvenskan. Det har Björklöven just nu, så vinner man kvalserien, man toppar den och är på väg mot Hockeyallsvenskan nästa säsong. Vi har även spel i Huddinge, Karlskrona 2-1 ledning nu för Huddinge som har vänt där. Matchen visas på Viasat Hockey och Vita Hästen Tingsryd 1-1, precis som ställningen var efter den första perioden. Och det här innebär ju då att Björklöven är klara för Hockeyallsvenskan. Man leder tabellen. Karlskrona just nu tvåa, med tanke på att man har gjort ett mål mer ja, än där är vi just nu. Tingsryd. Ja, där vilket är vi just drama. Nu. Vilket drama det kommer bli, och framförallt mellan de två lagen i så fall. Som Björklöven hanterar den här matchen andra perioden, så känns det ändå, jag tror att, jag ser inte att det är lugnt för dem, men det är nej, mycket, mycket 2-0 mål som du är inne på också. Det betyder jättemycket för Björklöven att göra det. Då känner man att, åh, nu är vi någonstans på väg i alla fall. Men du, det är definitivt inte lugnt för Karlskrona om man är i Björklingshallen i Huddinge för att möta ett avsågat Huddinge. Fick en drömstart, gjorde 1-0 i den första perioden. Huddinge kvitterade, och här i den andra perioden så är det rödklädda hemmalaget som har tagit ledningen. Och 2-1 målet kom genom Rasmus Dahlberg Karlsson tidigt in på den andra perioden. Ja, du ser vad bevakningen framför mål också här. Skott kommer, och var är bevakningen på spelare på bortre stolpen? Ja, påpassligt av Huddinge, men tveksamt av Karlskrona. Just nu alltså på Viasat Hockey och stor press på Karlskrona som har många rutinerade spelare. En av dem är Jean-Luc Grandpierre, som inte är överraskad över hur Huddinge spelar i den här matchen. No, I'm not at all. You know, we played them home, and you know, I think they've only lost one game at home in this whole series. So, you know, we know they're a hard team to play against, and we just got to step it up. And you have Tingsryd chasing you now. How much is that bothering you? How much are you thinking about that during the game? Honestly, at this point, I don't even want to know the score of any other games. All we know is we have to win this game, so it doesn't matter. So what will you say to each other on the intermission? I think we just got to get the puck out of our zone faster, and not so many turnovers. There's a lot of turnovers in the middle zone right now, and you know, as a defenseman, I don't like that. Okay, thank you, Jean-Luc. All right, no problem. Jean-Pierre till Tobias Karlsson och säger att de åker på många spelvändningar, att de måste vända på det här, naturligtvis inte överraskade heller hur Huddinge spelar. Är du överraskad över något i den andra perioden här, Johan? Björklöven leder alltså 3-0. Men det handlar mycket om det här att orka ligga på. Björklöven är det laget som de känner att de är bra tränare. De vet hur de har spelat under säsongen och litar på sitt spel. Fyra formationer som bara tuggar på och vilja vinna tillbaka pucken hela tiden i spelet. Och det är en styrka som Björklöven har. Vad är styrkan med om du går in på detaljer i Björklövens spel? Ja, lite grann av en del i anfallsspelet då. Och en del även i försvarsspelet. Men när vi kommer in på just att vilja vinna tillbaka pucken i anfallszonen, det är egentligen där det börjar, kan man säga. Det är att när puckarna blir tappade så slutar man inte. Titta här, då vänder man tillbaka och vill ha tillbaka pucken. Och därifrån kan man skapa lägen och gör det också. Istället för att normalt kanske så kliver man hem och bara försvarar sig. Men backarna också i laget. Upp med puckarna direkt. Visa forwards hela tiden. Och sen att sätta igång spelet. Plocka inte hem dem, utan låt forwards jobba mycket på de puckarna. Det finns ganska många sekvenser just i den här andra perioden där det är viktigt, i och med att det är långt till båsen, ja, också. Där backarna i Björklöven. Men ändrar de mycket som du ser det? Nej, det gör de inte. Men de har en tendens till att inte vilja plocka tillbaka den. Backarna i Björklöven, när puckarna kommer ur zon, det är att forwards... Björklövens mål här alltså. Björklövens mål här och Björklövens backar. Det är att forwards alltid upp och visar sig i såna här lägen. Spelar ingen roll vart puckarna kommer ut. Nej. Men det handlar om också, istället för att bara spela back-back eller söka det, så hittar de antingen dit eller tillbaka igen. Och så får forwards vända med puckarna och ta ner puckarna anfallsmässigt. Och då är det forwards som ligger på. Och det är det de känner en trygghet i, att våga och orka spela anfallsspel
Ta inte ner pucken i egen zon, utan ligg på hela tiden på forwards. Och en av de här backarna som är väldigt skicklig i den spelformen då, att vända spelet och vill ha mycket puck, det är ju Stefan Andersson. Ni hörde honom bli intervjuad här. Han hade ju en assist till och han har gjort väldigt mycket poäng, 8 stycken totalt i kvalserien. Ja, men det är jobbigt han ju här med att bara tänka att pricka mål, visst. Där så har vi då Persson igen som går in där, tar den här kampen. Vi har sett 3 mål. Och det är precis där de har varit i Björklöven när det gäller målskyttet. De är inte rädda för att ta sig till målet och på returtagningen. Stefan Anderssons spelstil, vad är han har lärt sig under sin resa? Ja, så här är det väl. När han tog sig till Västerås så var det så att det kom en offensiv skicklig back och kan hantera pucken. Men med Bert Robertson och Mats Valtin i Västerås så då gäller det att ligga på rätt sida och spela klart backarbetet och göra det med stolthet. Det är precis vad han gör, Stefan Andersson. För spelet har han och tekniken i bladet. Hur mycket mer komplett är han nu? Ja, jag tycker att han är komplett på det sättet att han hanterar det mycket, mycket enklare skulle jag vilja säga. Att han bara sätter igång, gör det enkelt och sen att han inte är yvig i sitt spel i försvarszon utan ligger på rätt sida och gör klart istället för att flyga på anfall utan att det är klart i försvarszon. Men du, på tal om klart, vi känner ingen lukt av champagne, men är det klart för Björklöven? Nej, jag säger inte att det är klart än inte, för det är ett ganska tjurigt gäng i Piteå kan jag garantera. Så att de gillar inte det de var den andra perioden, så att vi får väl se. Vi lämnar 10 minuter där och jag tror att det handlar om 5 minuters intervaller för Björklöven också. Att knapra 5 minuter, 5 minuter, 5 minuter. Klarar de sig första 10? Visst är det lite feg? Ja, visst är det. Nej, vi kör vidare istället. Vi ja, spela. Absolut. Så är det. De kommer alldeles strax ut här till 6200 personer i Umeå Arena. Där just nu den stora hjälten heter Jens Persson. Han gjort 2 mål och en assist. Björklöven leder 3-0 i mötet med Piteå. Oddset, stolt sponsor av Hockeyallsvenskan. Legenden är sann. The 7 of the best men bring back my daughter. I want to volunteer. Have we faded into legend? Jack, you're here. Let's cut a few of them down to size. Down! I like that better than I expected. Jack the Giant Slayer, biopremiär 3 april. Huvudvärk kommer alltid olägligt. Till skillnad från vanliga värktabletter är Treos brustablettlösning redo att börja upptas direkt. Nästa gång du får huvudvärk, välj Treo istället för huvudvärk. Clipster, appen som samlar Sveriges bästa klipp. Hej, här på OKQ8 kan du tvätta bilen på 3 sätt. Fint det blir, Viktor. Tack. Här kan du slappna av och låta maskinen göra jobbet. Eller här går det smidigt och snabbt med alla redskap på plats. Och i tvätta självhallen kan du tvätta och vårda i din egen takt. Det här blir riktigt fint, hörni. Tack. Om en svamp har hamnat på marken, släng den då, så repar du inte lacken. Kan du ta lite på listerna där också? To a great day with Nescafé. Jo, har du tid att snacka med mig på kontoret ett par minuter? Länge har du varit där nu? Halvår? Ett år. Ja. Det här är det inga siffror. Vad tror du jag känner när anställer jag sådana här resultat? Ja. Kan du föreställa dig på något vis? Det vet jag inte riktigt. Ren och skär stolthet, gosse. Ren och skär stolthet. Bra jobbat. Mycket bra jobbat. Ja, så är det. Come on, come on, come on. Activating trap. Nu får alla våra kunder maxfart på surfen. Prova den med en LG Optimus G till ett kanonpris. Det är surf som det borde vara. Välkommen till 3.
a gun in your hand and aim it at a German and do this. That's all the training I'm going to give you. Hör otroliga berättelser ifrån andra världskrigets hjältar. Midnattsdokumentärer måndag till torsdag på TV10. Oddset. Stolt sponsor av Hockeyallsvenskan. Strax den tredje perioden från Umeå Arena. En fullsatt Umeå Arena, Björklöven, Piteå. Vi har 3-0 efter två spelade perioder. Framöver då? Ja, mycket hockeygodis att vänta. Imorgon så är det ju NHL-studion på TV10. 20:15 drar den igång. Winnipeg Jets mot Philadelphia Flyers. Och imorgon också, imorgon kväll på Viasat Hockey, är det Nashville mot Chicago. 21:05. Viasat Hockey imorgon lördag. Marcus Kryger där bland annat. Och på söndag, Detroit Red Wings mot St. Louis Blues från Huey Lewis Arena. 18:35 på Viasat Hockey. Där är tre sköna NHL-matcher i helgen. Som läget är just nu, resultaten Harald, så kan ju faktiskt Björklund förlora den här matchen och ändå ta sig upp till Hockeyallsvenskan. Ja, det kan man göra, men man kan inte lita på någon i det här läget. Det händer så mycket i hockey och någon myntar uttrycket. Det värsta som finns är att leda med 3-0. Jag håller inte med. Jag leder hellre med 3-0 än ligger under med 3-0. Absolut. 3-0 har vi alltså efter två spelade perioder. Och vi kikar väl på målen och här den fina tekningen som Stefan Andersson pratade om. Knäpper i skottet och Jens Persson styr in 2-0. Ja, vi ser vilket snabbt skott. Han tar inte klubban till taket utan 2 decimeter bak, knäpper in den. Och det är ju det som är hemligheten. Hade han haft klubban i taket och laddat för fullt och hade forwarden där i Piteå och hunnit vara i skottlinjen. Mycket bra gjort. Jens Perssons andra mål för kvällen. Här är Persson igen. Spelar fram här. Det är Ross Meyer och på returen Linus Boström. Ett powerplay-mål. De sätter ju enormt tryck mot kassen där. Och med kraft och akkuratess så ska pucken bara in och vi ser det. De är inte snälla mot Nyberg där utan det smäller rejält och trycker in mellan benen. Och skotten säger 23-19. Ganska jämnt där, men målmässigt är det klart tydligt Björklöven 3-0. Och just nu är man alltså klara för Hockeyallsvenskan i Björklöven. Jens Öhman, kan du slappna av eller hur går tankarna när man står där i båset? Nej, vi måste jobba i 20 minuter till. Det är powerplay eller boxplay nu i 45 sekunder som vi måste städa undan. Sen gäller det att försöka att hålla oss till de ramar och riktlinjer som vi håller. Våga spela. Jens, jag tänker så här. Det kan bli så i laget att man gärna går tillbaka och vill försvara sig, ha en 3-0-ledning. Men jag kan tänka mig att du där inne har pratat om saker och gritar någonting för spelarna. Vad är det i så fall som du vill se i ert spel just i en sån här sista period med en 3-0-ledning? Ja, men det är precis som du säger. Vi får inte falla ner med backarna utan vi måste hålla ihop laget. Close the gap som de säger. Att vi inte blir för bred och för lång i laget. Sen är det också då vi kommer fram här att lägga korta puckar på kanten, inte hålla på att spela in dem i banan så här och få kontra på oss. Spela nord-syd hockey om man säger så. Är de förberedda spelarna? Det tror jag. Tack så mycket Jens. Bra. Ja, Jens Öhman alltså. Succé-säsong. Här har ni tröjorna i taket här i Umeå Arena. Tore Ökvist, Beljavski, Bullen, Hägglund. Ja, och Patrik Sundström. Och Patrik Sundström. 17. Ja. Kunde ha hängt upp många fler där. Det finns många legendarer. Göte väl tar en annan, skulle jag vilja säga. Absolut. Jag tycker det var kloka ord av Jens där. Det är precis det man trycker på som tränare. Att undvika crosspass, spela djupled, värdera lägena. Men ändå våga. Våga spela. Våga hålla i pucken. Man har lite marginaler. Ja, ska vi se då hur de hanterar det här läget. Ja, vilken dålig passning. Ja, Högberg hade Ökvist på ett väldigt bra läge där. Han måste ju veta att Ökvist är högerskytt så att han lägger den på rätt sida. Här tappar man puck i egen zon också. Ja, det här slarvet tar man inte råd med. Men nu var det blött där, såg vi. Den fastnade pucken igen så vi ska nog vara lite vaksamma när vi kritiserar det där. Till Ökvist. Westerlund. Tänka sig alltså Daniel Welte och håller nollan. Han har inte haft någon nolla så här under den här kvalserien. Och tänk om man skulle göra i en sån här match inför fullsatt lada.
Ja, han har ju dessutom fått rycka in och gjort några väldigt, väldigt avgörande räddningar här när matchen stod och vägde. Så att han har fått göra själv för de här kronorna han tjänar. Bra tek. Selin. Sebastian alltså, Selin. Han hittar klockan igen. Spelar också bra. Kom läget! Oj, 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 oj. Lundberg. Måste träffa mål. Oj, om inte ens nära. Olof Lundberg med fantastiskt bra möjlighet. Och vad bra han gjorde det, Sebastian Selin där innan. Mycket fräckt och företagsamt. Och jag menar, det var ju straffspark nästan. Och där måste man sikta bättre. Ser hur han kommer ut och gör en flippmacka med bäckan. Det är hockeygodis. Och sen tror jag pucken bobblar lite grann. Så han ser nästan ut som en sandwich och trycker iväg den där med. Lund med Ross Meyer. En annan detalj som jag var inne på där, Per, det är ju just skillnaden. Hockeyallsvenskan är ju nästan ingen spelare som har ett civilt jobb idag. För Ampito då, i den här kvalserien, där samtliga har ett civilt jobb för att få ekonomin att gå ihop. Och det är klart att det är tufft med alla resor upp tidigt på morgonen och sen ska man träna på kvällen. Förutsättningarna blir ju lite annorlunda alltså. Men mycket bra gjort att hantera det som verkligen, de har gjort. Verkligen. Och hela laget bor i Piteå, förutom två spelare som bor i Skellefteå. Men de har ingen som bor i Luleå till exempel. Och det är just det de säger själva också, att de har haft ett väldigt skönt lag den här säsongen. Och det är en lagsport det här. Det är en lagsport, ja. Men ändå har ju Piteå fostrat väldigt många duktiga hockeyspelare som har spelat i Luleå. Ölund, Renberg, allt vad de heter. Thomas Holmström. Inte minst, ja. Nej, det är många. Lasse Lindgren. Ja, då. Nej, det finns många. Pite, legendarer. Ja, nu, den här inramningen är magisk den här kvällen. Ja, de vädrar ju morgonluft här nu och vi kommer nog få se en ljudnivå här som bara ökar i takt med att de håller ledningen i tredje perioden. Kan bli kalas på stan ikväll. Inte en alltför vågad gissning. Men det är inte slut än. Johan Jarl. Kom inte riktigt åt den pucken. Hellström. Boström. Då turen rätt ut därifrån Marcus Nyberg. Linus Boström. Johan Jarl. Ja, han är stark där, Johan Jarl. Tim Hörqvist då, till slut för Piteå. Stefan Andersson. Daniel Olofsson. Och det är farligt. Riktigt farligt. När Joakim Högberg kommer bort till stolpen. Per Lindholm. Nej, Pitemål här och Löven skulle bli lite darra. Löven skulle darra lite då, tror jag. Absolut. Jag menar, de har ju fått några riktigt klara chanser. Vi har räknat till åtminstone tre riktiga frilägen. Och något av dem måste man utnyttja om man ska störa dem. Och här kommer det fyren, men då är det blåst. Buren ur sitt läge. Ja, det är en utvisning också. Det är en utvisning. Det är det Micke Ståhl Jonsson, va? Nej, det är Niklas Johansson. Åker. Han åker på målvakten, tror jag. Så är det nog, ja. Som vanligt så ser han väldigt oförstående ut. Men man ska göra det när man åker på något vis. Här ser vi situationen där. Den är tuff, tycker jag. Han skjuter ju in Piteå-backen där på Nyberg, så att... Ja. Nyberg sprattar till lite väl mycket också, ja då, kan jag tycka. Men det är powerplay för Piteå. Och de får hål på Daniel Välitalo. Det är frågan, Jacks. Aron Stell. Niklas Westerlund, bra spelat. Valdehagen får inte igenom det skottet. Nu
Nu har de ju inte första uppställningen inne. Det är möjligt att de vill vänta med den. För att de kanske tror att Björklöven ställer upp med de bästa boxplayspelarna till början här. De måste hitta på någonting. Eller också var de inne alldeles nyss. Men tittar man på Piteås målskörd så är det ju fyra spelare som tillsammans har stått för 14 av de 19 mål de har gjort. Exakt. Så vi ser ju var bristerna finns. Baldhagen. Där var det vakant på linjen. Selin. Nu kommer de in här, Olofsson, Högberg och Lindholm. Här är Daniel Olofsson. Olofsson stark. Joakim Högberg och Per Lindholm. Lindholm vill ha den där pucken, får den också här. Joakim Högberg. Han slår ett extra pass hela tiden. Ja. Det, ändå ser du skillnaden när Olofsson tar tag och går in med pucken. Det är lite mer tyngd, det är lite mer trygghet i, han vet vad han ska göra och håller marginaler och passar i rätt läge så de kan sätta upp pucken. Nu ska vi se, nu kommer han igen. Daniel Olofsson. Nej. De misslyckas, han bara för oss också. Ett långt pass bakom mål där så hade de kunnat sätta upp det igen. Högberg. Här är det 0. Ja, han får med sig den där pucken till slut. Mojer ute och står. Jag hittar en dopp här. Tim Ökvist. Bra täckt alltså, men samtidigt måste Ökvist se till att skjuta vid sidan av benen. Han har gått om tid. Måste få ner den på mål. Och Björklöven här åter fulltaligt. Det blir inte så mycket tag där powerplayet för Piteå. Här är Jens Persson. Jens Lerin, där var det stopp. Stor Lundberg, backen i Piteå. Persson sitter fast. Jens Lerin. Bra utav Stefan Andersson där, kliver på, vågar kliver på det läget. I sådana lägen som man som Marklund i det fallet måste veta vad man ska göra innan man får pucken. Det är ett snäpp upp när man kommer i en sån här kvalserie och då måste man ha läsa spelet lite bättre. Otrolig inramning alltså i Umeå Arena. Fantastiskt, fantastiskt. Vad har du för minnen om den här finalserien 87 när du var med Harald i Färjestad då när Björklund tog sitt enda SM-guld? Alltså, hallen är ombyggd sedan dess. Det gjorde de inför juniorVM som gick här någon gång 2000 eller vad det var. Så att det var, gick ju inte in så mycket folk, men självklart var det ett enormt tryck här då. Och de, precis som spelarna, hade ju suktat efter det guldet och de hade ju ett fantastiskt bra lag alltså. Det kan rabbla upp hur många spelare som helst och var ju kanske värda att vinna då, för de spelar riktigt bra. Virus Lindberg som tränare, jag läste om det efteråt hur de var illa ute vid jul, men han fick ihop grejerna så småningom och de kunde prestera och utnyttja spelarnas spetskvaliteter. Och det är klart att det var klang och jubel här uppe då. Men det fina var ju att ni fick ju revansch året efter redan 88. Då möttes ni igen i final och då vann Färjestad. Ja, men det var lite mer otippat att Björklund gick till final då. För de gjorde massa förluster men behöll sin centrallinje, det vill säga stommen i laget. Sen försvann de också och då tror jag de åkte ur det tredje året. Nära där med Johan Jarl. Molin och den pucken ut. Över glaset, 3-0-ledning alltså för Björklöven och 7,5 minuter in i den tredje perioden. Och i morgon så är det NHL-studio här på TV10, 20:15, Winnipeg Jets mot Philadelphia Flyers. I morgon lördag alltså. Vi ser också Björklöven-spelarna, det har lättat, de flyger liksom fram nu och just den här 3-0. Ledningen gör ju att de verkligen vågar spela ut alltså. De har enorm fart på grejerna och vågar ligga nära och bjuder inte så mycket is till motståndarna. Lundberg. Ytterbacken löser det bra. Olofsson, Lindholm. Daniel Olofsson. Joakim Högberg.
Per Lindholm. Han vrider in här. Ett bra spel. Olofsson fick pucken på sig när han skulle åka förbi och skymma Välitalo. Men bra gjort då Olofsson att komma dit och vara i vägen. Nu är det lite otur att få pucken på sig naturligtvis. Men det är väl enda sättet att få håll på Välitalo idag. Det är att han inte ser skotterna. Som inte helt överens. Alexander Hellström hade en liten diskussion där med linjedomaren. Men nämligen icing. Och då skulle de fem vara kvar på isen. Det var det de diskuterade. Ser man också adrenalinet pumpar fortfarande, att man absolut inte har slappnat av utan reagerar på minsta grej. Jens Persson. Molin. Bra utav Alexander Sundström på ryten där pucken och kan få till det där bytet man ville ha i Björklöven. Stefan Andersson snabbt på den pucken. Linus Boström, senaste målskytten i matchen. Men ändå är det en kedja man hade förväntat sig lite mer av. Johan! Oj, bort från stolpen, insidan! Vilket skott! Ja, det var maskerat och bra. Det var jag inne på lite bredden i Björklöven. Alltså, de har fyra kedjor som kan producera till skillnad mot Piteå. Den är första kedjan då, med Jarl och Boström och de har ju poängmässigt bäst så här långt, men det hänger inte på dem bara, utan då kliver fjärde kedjan med Persson gånger två fram och producerar, va? Och det är ju det som är styrkan, att man känner av att alla är med och bidrar. Och på vände i nätet kändes det som, men det tyckte inte då man. Och nu är det fullt, nu åker Jax. Ja, det hänger luften den utvisningen. Otto Jax, backen i Piteå. Ska ju två minuter. Han åker lite högt med handskarna där. Johan Jarl reser sig mödosamt och Otto Jax tar sig till utvisningsbåset. Jag lyssnar på reaktionen från ståplats. Där kommer den. Den är inte riktigt så vacker. Nej, den är riktigt ful alltså. Där har ni skottet. Tar den inne i buren, det är inte omöjligt faktiskt. Det är en liten stålhistoria där också faktiskt. Till skillnad mot Hockeyallsvenskan så har vi ju faktiskt inte tillgång till målkameror här, vilket man naturligtvis borde ha. Här kikar vi än en gång. Det ser oroväckande ut med nätet som... Jag vet inte, 17 meter tar ju högt upp i stolpen här ändå alltså, insidan. Ja, det är svårt att säga. Jättesvårt, men med tanke på utgången av returen så håller jag med dig. 2 plus 10 blir det för Otto Jax. Han... check it to the head. Ja. Det var bakåt Andersson. Nu stod han väldigt bra placerad. Men vi såg en match i slutspelet igår där de missade en sån situation som inte var så snygg. Men powerplay då för Björklöven alltså. I det här är vi snart halvvägs in i den tredje perioden. Jag säger nog bara att Björklöven ser att när klarar vi det här, håller i pucken, så är det bara 8 minuter kvar sen. Så att de är nog inte så jätteangeläga om att ta några risker här nu, utan låta tiden gå. Lundberg kommer inte fram. Här istället Jon Palme Björk. Stefan Andersson uppe på blå linjen. Ekestål Jonsson, Palme Björk. Russ Meyer. Väntar in ett byte. Oj. För Marcus Lundberg. Björklöven får börja om igen. Sundström. Jens Persson. Ja, bra utav Bergdahl. Väldigt bra där. Fredrik Bergdahl, backen i Piteå. Läste det perfekt.
Men som du är inne på, de vill bara få tiden att gå egentligen. Det känns som det. Ja, de har inte skapat en enda rejäl chans än, utan nu kommer ett skott där. Ja, det gör det. Johansson drar in på kassen, men det finns ju inte folk där som tidigare och hugger och slår på retur, utan ja. Lundström, Jens Persson. Han trycker till lite där bakom, den bara åt Anton Svanström. Joakim Högberg. Ja, så nära att komma förbi Lundström. Han tittar långt efter domaren också när han åker till båset. Hit är fullt lag igen. Och returen! Ja, Marcus Nyberg hinner få undan. Precis framför Linus Boström. Lars Bryggman. Per Lindholm. Boström. Ja, han klarar sig där. Bryggman. Bryggman. Han kommer inte in där. Stefan Andersson, perfekt. Johan Jarl. Johan Jarl då. En Olof Lundberg där och knycker den pucken ganska enkelt. Molin. Palmebjörk. Ner mot Jens Ledin. Ja, ta Palmebjörk. Ekeståhl Jonsson. Oskar Molin. Kommer här igen. Du ser att de spelar inte så mycket mot mål längre, utan de håller sig efter sargerna och låter tiden gå. Gillar du att skrapa länge och dra ut på spänningen? Då ska du prova skrapspel från Svenska Spel. Fyra olika lotter som räcker längre med chans att vinna 1 miljon direkt på skrapet. Allt mer tid spenderas framför datorn, vilket är helt naturligt. När man får en helt ny 15,6-tums Acer med Intel Core i3-processor för otroliga 3990 kronor. Köp nu och betala om 4 månader. Mediamarkt. Jens Ledin, 2 minuters utvisning i Björklöven. Powerplay då för Piteå. Vi är tillbaka här i Umeå Arena. Lars Bryggman. Här kan sätta upp Tim Ökvist. Ökvist igen. Per Lindholm. Bra spelat. Men Joakim Höber får inte till avslutet. Lindholm. Olofsson. Björklöven spelar utan klubb också. Johan Jarl i det här läget. Högberg. Ökvist. Högberg. Ska de få hål på Vältalo? Det är frågan. Här kommer skottet. Han måste gå fortare alltså. Det går för långsamt. Öka pucktempot. Nu har de en Jarl utan klubba. Då måste det gå att spela snabbare. Elofsson. Björklöven. Ja, den pucken hoppar ut till slut. Snabbt tillbaka. Per Lindholm. Joakim Högberg. Ökvist. Ja, Högberg gör det bra ändå. Men det var ingen bra puck utav Ökvist. Nej, de överarbetar sakerna lite för mycket nu, Piteå. Och vill för mycket. Det måste gå betydligt snabbare pucktempot för att skapa lägena. Och mycket mer direktskott alltså. Det... Och så var ett stökigt byte här i Piteå. Och då blev den utvisen där också för Piteå alltså. För många spelare på isen. Spelaren som kom in från båset tog pucken. Ni ser det här. Där öppnas dörren. Och här kommer pucken. Där. Ja, det är glasklart. Hade han släppt den så hade det inte blivit någonting. Men i och med att han deltar i spelet och har domaren inget val alltså, då måste han plocka ut den. Och det är alltid risken när man är vid båset. Och just nu Janne Karlssons Karlskrona alltså.
i Björkängshallen, Huddinge Karlskrona. Nu är goda råd dyra för herr Karlsson. Ja, vi såg på hans ögon där att han var inte riktigt nöjd, utan nu brann det riktigt i dem. På Viasat Hockey, parallellt alltså, visas den matchen just nu från Björkängshallen. Huddinge Karlskrona, sista omgången av kvalserien till Hockeyallsvenskan. Och här då powerplay. Nej, det är inte riktigt än, men snart är det powerplay för... Ja, det ser ut som powerplay. Ja. Alexander Sundström. Och Peter tar hand om pucken. Och Jens Ledin är tillbaka på isen i detta nu. Kommer ut perfekt där och tar hand om pucken. Niklas Johansson stormar på kassen. Var är turen? Är just Niklas Johansson framme. Sebastian Selin. Niklas Westerlund. Då har det gått om Björklövens spelare. Det är 4,5 minuter kvar bara. Ja, jag kan lova nu att Björklöven kommer att spela i Hockeyallsvenskan nästa år. Och det är en otroligt skön känsla att spela av de sista minuterna. Ha den marginalen som de har. Alltså det är fantastiskt. Om det är SM-guld eller gå upp i elitserien eller som i det här fallet upp i Hockeyallsvenskan. Det är samma sak. Stefan Andersson. Oj, ribban. Klockar inte ribban. Ja. Vilket skott han har, Stefan. Han har ett snabbt skott. Ja. Alltså, du ser det än en gång så höjer han inte klubban till taket, utan riktigt snabbt och vass skott har han som går snabbt. Nu trycker han på här. Och här är ett jättebra läge, men en bra bit över. Ekestål Jonsson, mitt i slottet. Ja, det är bara att säga välkomna tillbaka till Hockeyallsvenskan till Björklöven då. Ja, det måste vi säga. Och vi ser ju spelarna njuter av situationen bara. Jag tror att bägge tränarna där på bänken, de känner sig nog rätt nöjda nu. Och ska göra det också. Ja, de sökte en stenhåll pass över där, men Wikström fick aldrig ta på pucken. 5-5 spel igen, med alldeles sagt bara 3 minuter kvar. Alltså 3 år sedan Björklöven var uppe i Hockeyallsvenskan senast. Men alltså degraderade på grund av ekonomiska problem. Wikström. Joakim Wikström. Han gör en bra, kom med sig den här pucken. Och Jens Persson bort till stolpen. Han bara stormade fram mot stolpen. Persson. Med Olofsson då för Piteå. Här är trångt, det är mycket grönt runt omkring han. Jens Persson hade Sundström invändigt. Ja, och det är trångt så nu reser sig samtliga, inte bara ståplats utan även sittplats. 6000, 2 personer, taktfast klappande. Björklöven tillbaka i Hockeyallsvenskan alltså. Efter 3 år i division 1. Niklas Westerlund kommer här för Piteå. Och ska Daniel Väletalov, det ser ut som det, få hålla nollan för första gången i den här kvalserien. Ja, det är det spelaren. Ja, eller! Oj, vilken chans. Bryggman var framme. Jag tror det är det Björklöven-spelarna fokuserar nu på. Få hjälpa Daniel att hålla den här återvärda nollan. För det är trots allt lite extra. Och vän av ordning kanske under den här gången upp i elitserien senast. Jo, det var 2001 man ramlade ut. Det är 12 år sedan alltså. Och 3 år sedan Hockeyallsvenskan. Björklöven kanske på marsch uppåt igen. Ja, det är de ju definitivt. Ja, det är de definitivt. Ja. Det finns ju mycket traditioner här och som man kan ta vara på naturligtvis. För det är ju en klubb som ska spela där, det tycker vi absolut. Men vi var inne på ekonomiska problem och det får man ju lägga på resbiten lite grann. Det är ju så att det var det nordligaste laget i många år och... Det är ju 2,5, nästan 3 spelare de får lägga på sina resor istället för att lägga det på spelare och kunna konkurrera om topplaceringar. Så att där har de ju ett litet handikapp naturligtvis, precis som Asplöven har haft i år. Ja, intressant då till nästa säsong av Hockeyallsvenskan så kommer vi ha 3 lag från Norrland. Den här säsongen har haft 1 bara, Asplöven från Haparanda. Men nu är också Timrå då, plus Björklöven och Asplöven. Ja, utan att lägga några större värderingar i vilka som åker ur och går upp så tycker jag det är kul att hela Hockey-Sverige är med på kartan. Har vi en rikstäckande serie
Och jag har varit lite orolig för Norrlandshockey några år där de lägger ner föreningar och det ena med det andra. Men vi ser ju bara elitserien nu där det mest troligt är Norrlandsfinal mellan Luleå och Skellefteå. Så att det är ju ett starkt fest där uppe. Ja, och Jens Öhman. Vilken fantastisk framgång. Hans första säsong som tränare alltså i Björklöven. Då tar han upp dem. Ja, men jag tycker inte man får glömma bort en sån som Patrik Sundström. Och man är ju team runt det här. Visst, någon ska leda det, någon ska ta ut färdriktningen. Men som det är idag och fungerar runt de flesta lagen så är det flera involverade. Göteborg håll och där med målvakterna också. Ja, och spännande i Björklingshallen. För titta här, i slutet av matchen, Karlskrona går för en kvittering och sätter 2-2. Ja, det var väl Janne Karlssons timeout där kanske som gav resultat. Att han lugnade ner dem lite grann, kanske styrde upp det också. 3,5 minut kvar där i Björklingshallen. Det var den franske backen nu med Kevin Häckvöj som satte dit 2-2-målet. Ja, det är väl... De är ditplockade för att hjälpa laget och även för att producera. Så att även Mark Donnell måste kliva fram i de här lägena. Och här alltså är det defileringen för Björklöven då. En lång säsong. Det är den 50:e matchen för Björklöven. Den 25:e på hemmais. Och den 24:e seger på hemmais. Ja. Det är ett grymt facit. Ja, jättestarkt naturligtvis. Speciellt tycker jag i kvalserien som de var riktigt, riktigt bra förberedda för i år. De har kämpat tidigare och inte kommit hela vägen hit. Nu fick de komma hit och de var verkligen förberedda för att kriga om den här platsen. Och det tycker jag de har gjort fantastiskt bra. Och den sista halvminuten av säsongen då. Ja, njut av Umeå Arena och titta på Björklövens spelarna. Nu är det kravkalas i båset också. Det är sköna glädjescener hos de gröngula Björklöven-spelarna. För vi säger välkomna tillbaka till Hockeyallsvenskan efter 3-0 hemma mot Piteå. Absolut, mycket, mycket välförtjänt. Och vi känner igen bilderna från Örebro, vi känner igen bilderna från Leksand. Och han fick hålla nollan, Daniel Välikalo, i den här viktiga matchen. Jag tycker han bidrog stort när det var lite svajigt där i under en period, speciellt sista 10 första perioden. Då klev han upp och gjorde några helt fantastiska räddningar. Det här är riktigt sann idrottsglädje. Prata med dem innan och de tyckte SM-guldet var stort, men de värderade det här nästan lika högt som upp i tillbaka i Hockeyallsvenskan. Sån skön glädje hos Björklöven och publiken och Umeå att det är tillbaka i Hockeyallsvenskan. Absolut, jag tror inte en enda åskådare har lämnat arenan utan alla står manfall kvar och applåderar. Och nu gratulerar de även om sina motståndare Piteå då. Ja, de skulle också applådera tycker jag. Piteå har gjort en fantastisk fin säsong. En jättefin, stark uppmatch och är med och konkurrerar riktigt, riktigt på allvar i den här kvalserien. Och kommer att ta med sig mycket, mycket erfarenhet från det här när de bygger vidare och sätter igång sin sommarträning om en 3 veckor. Här har ni Daniel Välitalo som alltså fick avsluta säsongen. Nu är en nolla här på hemma i sig för 6002 personer. Tror du pappa, målvaktstränaren, är ganska nöjd med hans insats. Det blir nog inte så mycket att diskutera efter det här. Nej, och nu gäller det att sätta sig ner och titta fram mot en säsong i Hockeyallsvenskan. Ja, självklart måste man kanske spetsa till laget lite grann. De har mycket rutin och erfarenhet. Får de här att fortsätta något år till samtidigt som man bygger ett ännu slagkraftiga lag givetvis. Ja, det är ett fantastiskt tryck från Klacken kommer här och Alexander Sundström. Stort grattis. Ja, tusen tack. Är du lättad eller? Ja, jag tror det är lättad. Fan. Ja. Jag har varit jobbig sista månad med enormt mycket press och de här förväntningarna har det varit på det här. Och att jag kan få motsvara de förväntningarna är för det går inte att beskriva det. Ja, det här var division 1. Men du, berätta i de här förväntningarna hur de förtar sig när man bor i Umeå och kommit hem som det stora namnet som du har gjort. Nej, men det har bara varit positivt. Vi har ett fantastiskt stöd och det har ju varit en lång ökenvandring här. Vi har ju varit nere på botten så att säga liksom. Och nu är vi tillbaka så det,
Känns så jävla. Men du, vad är förklaringen till att ni är tillbaka? Nej, vi har ett kanongäng. Bra dynamik, mycket ledartyper, fantastiskt bra spelare. Och den här hemmaplanen, så att ja, då går det så här. Har du någonsin upplevt något bättre? Nej, aldrig. Nej, helt otroligt. Och nu har du något att berätta om till författaren. Ja. Stort grattis. Ja, ni ser ju själva hur glada alla är naturligtvis. De ska ju fira ordentligt. Och en som kommer fira mycket är målvakt också, Daniel Wärlitalo. Få hålla nollan i din största match så här långt karriären. Stort grattis. Ja, tack så mycket. Det var... ja, vi krigade som tusan idag och sen få sluta med säsongen med nolla, det är helt fantastiskt. Känns det verkligt det här när du tittar ut, du som har upplevt hela din karriär här? Nej, det gör inte det faktiskt. När slutsignalen gick så kom det faktiskt några tårar. Det är sådana jävla känslor just nu, så det är så härligt att vi kan få ge dem det här. Att de har stött oss, så att det är så jävla härligt. Hur svår var matchen att spela då? Ja, det var svårt. Piteå är ett jättebra lag. Och vi vet att vi hade alltid egna händer och vi tycker vi kommer ut och bara kriga. Det är inte så snyggt alla gånger, men vi krigar i alla fall. Du, när man har en pappa som heter Göte som har vunnit SM-guld här 87, ja. Och vi såg i reportaget att du ville bli utespelare först. Ja. Sätt in känslorna i att ha den här tröjan på sig och lyckas med det här. Ja, jag tror att det är så svårt att beskriva. Alltså jag skulle inte vilja vara någon annanstans just nu i hockeyvärlden. Alltså att få ju vinna det här och ta upp löven igen, det går inte att beskriva. Och vad kommer hända nu då? Det kan bli en jäkla fest. Det kan bli det, va? Ja, jag tror det. Stort grattis. Tack så mycket. Daniel Wärlitalo som har spelat här hela sin karriär, som har spelat väldigt många matcher för den här klubben också. Det är Martin Johansson, 21, har han på ryggen och han finns här också med en Björklöven handstyck på sig. Och, ja, de där ögonen säger det mesta, Martin. Ja, fy fan vad skönt. Det är helt underbart. De har slitit för det här. Ja, det är helt fantastiskt alltså. Har du tvivlat mycket på att ni skulle komma tillbaka? Inte en gång alltså, men det här gänget, det är en fantastisk stämning vi har haft hela säsongen. Och du har alla grabbar har jobbat helt jävla underbart. Men är det inte alltid så då? Vad är det speciella? Nej, vi har fått behålla i stort sett samma lag, toppat med några killar. Jävus, underbart alltså, det går som inte att ta på. Och för egen del då, i den här hela resan som har varit? Ja, det var ju... Ja, det började med den här halvkonkursen så att säga när vi nedskickade. Det var ju det tyngsta man har varit med om. Men nu är vi tillbaka där vi ska vara och där vi egentligen hör hemma. Nu är det bara att se framåt. Och för egen del då, kommer du hänga med? Ja, det får vi se. Nu ser ju själv när det är så här jävla roligt, kan man inte lägga av, eller hur? Stort grattis. Så det är klart att han inte ska lägga av utan han ska fortsätta också. Här kommer en kapten åker. Han åker rakt till oss, han heter Johan Jarl. Och vara kapten för Björklöven just nu. Tror du det finns något bättre lag att vara kapten för? Nej, jag tror inte det. Jag är så jävla stolt över alla i laget och hela jävla publiken alltså. Hela staden. Vi är så jävla värda det här. Du tar oss in i den här gruppen med gröngula spelare och berätta lite hur den är. Nej, men alltså det är ju jättemånga som har verkligen hjärta på det här. Som vill verkligen att vi ska gå upp. Alltså, men det är det som är grejen. Vi har ju lirat ihop i två år nu. Och vi har bytt, jag vet inte, tre spelare kanske. Och verkligen har hjärta för klubbar. Jag tror att det är det som är våra nyckel. Och att vi behöver spela ihop tillsammans. Hur säker har du varit på att ni ska lösa det här? Nej, vad fan. Men säker kan man ju aldrig vara. Men det har ju sett oförskämt bra ut hela säsongen. Det som kändes att sen snackar man ju mycket om division 1 är dålig också. Så här, så att det har ju varit jävla... Ja, man har inte riktigt vetat vart vi har stått. Vi har sopat rent, men man vet inte riktigt vart vi står. Men sen när vi ser att både Piteå och Sundsvall, Kiruna är med i playoff 3, då fattar man ju att det är inga sopgäng det heller. Så att då känner man sig ganska trygg att vi är så här bra. Och vad tror du ni kan göra i Hockeyallsvenskan? Nej, men det är jättemånga som har spelat i Hockeyallsvenskan och vet vad som krävs. Det är klart att det behövs en nivå till. Men jag är helt säker på att grabbar, får vi spela i Hockeyallsvenskan så höjer vi oss också. Får möta bättre motstånd. Så att jag är helt säker på att det finns i den här gruppen. Hur känslosamt är det här för dig? Ja, det är grymt känslosamt. Jaha, nära. Stort grattis. Tack. Det är förlängning just nu i Björklingshallen, en match som visas på Viasat Hockey. Vi ska naturligtvis kolla på upplösningen. Huddinge, Karlskrona. Pucken hade med sig McDonald. Istället Filip Olsson.
Och då hälsar vi dessutom TV10-tittarna välkomna till Björkängshallen där det pågår förlängning mellan Huddinge och Karlskrona. Karlskrona i jakt på ett mål för att behålla sin hockeyallsvenska status. Hej, nu då skickar in pucken mot Modig. Vi ska väl säga att det är så infernaliskt spännande, det är ju beroende på resultatet i Norrköping då, alltså mellan Vita Hästen och Tingsryd. Det är det man spelar på här. Kommer Kalle Rosén, Karlskrona, och lägger in den mot Söder, var det tänkt. Han hittar Grandpierre istället. Jean-Luc Grandpierre som tar avslutet. Den kan inte Gidskog, målvakten i Huddinge, hålla. Kryger istället. Huddinge lugnar ner lite grann, får in lite nytt folk på isen. Här har Karlskrona kommit tillbaka i den här matchen, låg under med 2-1 efter den andra perioden, men kvitterade sent i den tredje för att säkra en viktig poäng. Men man vill ha en till och då får man inte släppa in något mål när Söderholm tar skottet i masken på Modig. Och det kommer en avblåsning trots att pucken är fri, men Modig störtar mot isen efter det skottet. Ja, men det är helt riktigt. Man har ju valmöjligheten att om man tycker att den där är en väl så hård puck så har han rätt att blåsa av. Och lägg märke till också hur långt Modig och täcker av det. Han är 2 meter utanför sitt lilla egna område där och den tar ordentligt uppe i gallret, masken på honom. Så att det är ingen snack av Hell om att Hell gjorde det rätt eller fel där. Och ställningen är fortfarande 1-1 mellan Vita Hästen och Tingsryd. Den matchen som vi matchar mot den här. För i och med att, Björklöven vann med 3-0 mot Piteå så är ju Björklöven klara för spel i Hockeyallsvenskan nästa säsong. Och man gör upp om den andra platsen med Tingsryd, detta Karlskrona alltså, som hade en poäng att gå på inför den här omgången. Och vid 3 poäng hade det varit helt klart, då hade det inte varit något snack om saken. Men nu går man för att ta 2 poäng istället. Och nu vet vi att det är slut full tid. Eller ordinarie speltid ska vi säga mellan Vita Hästen och Tingsryd. Den är slut 1-1. Den matchen är slut 1-1. Och kommer att gå till förlängning. Då börjar man plocka fram Abakusen igen och tänka, för att jag tror att man är klara i Karlskrona här. Ja, det kommer bli en målskillnadsaffär. Ja, här. De kan ju bara göra ett mål, va, så att å andra sidan kan ju Karlskrona tappa sitt mål, så att man får inte förlora det här ändå. Jensen åker slalom, kommer inte till något avslut när Söderholm täcker, och så får han in pucken framför mål. Grandpierre får ta avslutet med rakt i magen på Gidskog. Det var en riktig straffspark. Där får du inte mycket bättre läge när du har förvillat dig så långt upp i anfallet för en gångs skull, Grandpierre, att den där. Ja, det är en riktigt härlig uppåkning och en fin passning också från Jesper Jensen, som har kanske varit en av de mest lysande stjärnorna i Karlskrona i den här kvalserien. Ja, offensivt mycket skicklig spelare, va? Som ofta danska och norska spelare är nu för tiden kommit till Sverige, de är väldigt skickliga med puck. Offensivt duktiga. Rosén tar skottet, styrningen då, det blir retur och så vänder spelet och det är 4 mot 1 situation. 4 mot 1 situation när Heinerö kommer inte till skottet, där gör han riktigt bra, Rosén som går ner och täcker och slänger ut den långa klubban. Och Karlskrona bara slår undan med andan i halsen. Ja, det blir dramatik. Sundberg tar sig förbi Söder, men inte förbi Rosén, det är bevisligen svårt. Alva, Karlskronas lagledning står fortfarande och räknar på den där tabellen, Tobbe. Nu är Grandpierre långt uppe från sin backposition igen. Ett mål räcker. Tar Karlskrona 2 poäng i den här matchen. Det vill säga vinner här eller under straffar. Då är det Hockeyallsvenskan som gäller i och med att det blev 1-1 mellan Vita Hästen och Tingsryd. Och den matchen också går i förlängning. Så ett mål räcker för Karlskrona som dock inte får tag i pucken. Istället kan Kryger vända för Huddinge. Måns Kryger. Då är det 2 minuter kvar att spela på förlängningen. Nu då sadlar man om lite, va? Från att ha hejdlös offensiv i slutet på matchen nu. Så med det resultatet som de varit i Norrköping så drar man tillbaka styrkorna lite här i Karlskrona. Och så kommer en icing-puck ifrån Karlskrona. Och då får inte Grandpierre ta byte, vilket han var lite småsugen på där. Han hade ett långt byte och framförallt så var han långt upp och åkte över hela banan.
och de här moderna mobiltelefonerna, Håkan. Jag tror att det är så också att man plockar fram kalkylatorn på den, va? Så man kör internet och sen så vacklar man med internet och kalkylatorn bara för att på något sätt kunna räkna och se om man har gjort riktigt verkligen. Huddinge tar timeout. Dubbelkoll och koll en gång till. Huddinge har tagit timeout. Det gör ju Janne för att i och med att den här icingen kom till så hade han samma manskap på banan i 40 sekunder. Jean-Pierre var ju uppe alldeles nyss och hade mycket solläge. Sen så är han inne på isen nu igen. I och med att man spelar två backpar också. Så att det här är bara för att vila upp och formera inför teckningen i egen zon. Jag tror dock, jag tyckte de sa i alla fall att det var Huddinge som tog timeout. Och då spelar de ju Janne lite i händerna. Ja. Jag undrar om det var riktigt hörde, för att det var Janne som skrek på domaren här och hystade till det. Men det var ju att Mellberg också passade på. Lite osäkert på vilka som var på isen alltså. En timeout blev det i alla fall. Spikerbåset sa Huddinge, men oavsett vilket så fick ju båda utnyttja timeouten. Och som sagt, det var väl Karlskrona möjligen som behövde den bäst också för att få lite lugn och ro på sina... på sina spelare. Huddinge å andra sidan spelar med samma manskap de också. Heinerö, Sundberg och Kryger som har varit inne länge. Deras bästa kedjeformation. Olsson tar skottet en bit utanför sargreturen och det är över! Det är över, öppet mål. Det är öppet mål för Huddinge, men det är över. Och nu sticker han igen, Grandpierre. Ser man kommer upp den här gången då. Tar igen, tycker möjlighet. Han får tag i pucken också, men han blir väldigt ensam när alla andra åker och byter. Han har fyra Huddinge-spelare mot sig. Håller undan en stund i alla fall och klockan tickar. Jensen får skottmöjligheten men håller inne med skottet. Vill ha en bättre skottmöjlighet. Men tar en väldigt svår väg, får ändå med sig pucken. Kryger som har varit inne länge nu får McDonnell i ryggen. Ekföj som gjorde 2-2-målet. Ska han göra mer? Han försöker leta in pucken. I första läget hittar den här istället till McDonnell som tar skottet med en friräddning från Gidskog. Konstigt, man, alltså det är, när man står så här nära spelarna så man känner ju liksom hur de reagerar. För varje möjlighet de kommer över zon som Jan Ols gör här nu så är det liksom upp i båset och alla på. Jan Ols tar skottet mot första stolpen returen då. Den hittar till slut Jesper Andersson, kaptenen. Och då är det en mot en situation när Niklas Nilsson får pucken. Letar sig till skottläge. Kan han ta det också? Det kan han till slut. Men då hinner Kristoffer Söder hem och lägger klubba mot klubba. Bra skrivning av Elverstad ger möjligheten för Huddinge. Och åt andra hållet istället. Rosén, backen, ensam. Med 20 sekunder kvar. Och så lite knepig sargstutt gör att Jesper Andersson kan ta pucken och lägga undan den. Grandpierre hämtar upp. Ska det bli någon sista möjlighet? Kurki, 10 sekunder kvar. Eller ska det bli straffavgörande det här? Kurki kommer in med pucken. Får iväg ett skott, returen då, Kurki är där men får inte tag i den. Niklas Nilsson har den istället. Lugna ner det hela för Huddinges del och det här kommer att gå till straffar. Det här går till straffar. Och ja, så där nära var det. Han hinner ju ut på returen där, ska vi säga, modig också. Ja, men det och styr undan. Straffar. Nu är tillbaka i Umeå. Vi får se om det blir något jubel där i Björkängshallen från Karlskrona håll. Det är väldigt, väldigt spännande alltså mellan Karlskrona och Tingsryd om andra platsen i den här kvalserien till Hockeyallsvenskan. Men klart är att här i Umeå jublas det ordentligt och nu nere i omklädningsrummet. Det här är inne i Björklövens omklädningsrum, det vinnande omklädningsrummet, och vi ska hänga med på firandet. Firandet har naturligtvis bara börjat här inne i omklädningsrummet. Dansas länge här naturligtvis, och en som kommer köra igång det här firandet ordentligt är Jon Palmebjörk. Stort grattis! Tack så mycket! Hur bra mår du? Väldigt bra. Du sa inför matchen att du var ganska säker på att ni skulle fixa. Vad byggde du på? Nej, vi har
I den här serien har vi starka slag helt klart, över fyra kedjor, över fyra femmer. Vi har alltid att när hela den här kvalserien har vi gjort egentligen allt rätt, tycker jag. Och det spelar ingen roll om det står första, andra, tredje eller fjärde på kedjan, så går vi in och levererar. Idag var det fjärde styr och det är bredden som avgör. Vi ska få hänga med här i pratet också. Tack. Så grattis. Tack så mycket. Jag hämtar Persson. Grabbar, jag vill bara säga att fan vad stolt jag är över er. Ni har jobbat stenhårt sedan 1 maj och nu är vi där. Vi bestämde oss, nu är vi där. Fan vad skönt. Det känns bra. Jävla fantastiskt. Henrik! Kom! Henrik! Träning under säsongen. Aldrig sluta tro på det här. Krigat varje dag. Även om vi är lite tråkiga ibland, så har vi köpt det och gjort det tillsammans. Vi är ett jävla lag, boys. Så jävla gött. Persson, sista orden. Ja, förvänta inget kort och koncist här, grabbar. Nej, men helt jävla fantastiskt. Kriga en hel jävla säsong. Alla här inne har gjort det för jävla bra. Det är inte många matcher som vi inte har gått ut och krigat 60 minuter, och vi visste att om vi gör det så kan det räcka långt att få avgöra inför de här ute, va? Fy fan, grabbar, så jävla härligt, och jag hoppas att så många som möjligt är med på nästa äventyr också. Fyrfärdigt leve för avancemang till Allsvenskan! Hipp hipp! Hurra! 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 Sportchefen Jimmy Blick som var stolt naturligtvis, det är han som har satt samman det här bygget. Och sen så hör ni också tvåmålsskytten Jens Persson. Det har gjort flest mål i det här kvalet för Björklöven. Han står här. Vi har Linus Boström. Stort grattis. Tack så mycket. Du verkar väldigt lugn och sansad ändå. Ja, det någonstans så känns som att det är någonting som faller från axlarna. Det är egentligen är katastrof här i år. Björklöven är sämre än Allsvenskan i alla fall, och nu har vi kämpat 3 år för det här, och ja, äntligen att få göra det för en fullsatt arena med de här fantastiska supportrarna också, det är helt underbart. Ja, vad betyder det för dig personligen just med Björklöven? Du pratar om väldigt mycket hjärta just det här laget. Ja, men så är det. Personligen så har jag varit aktiv i Björklöven sedan jag var 3 år. Jag var borta 1 år nere i Småland, annars har jag varit och spelat i Björklöven sedan jag var 3. Jag har själv stått i den där klacken på de här derbyna mot Skellefteå, och de här matcherna som har varit de gången tidigare. Vi har gått upp mot gick upp i elitserien mot Södertälje, mot Timrå, och ja, få vara med om det här nu, alltså de är värd så jävla mycket mer, alla som har krigat i den här klubben. Och jag vet inte, jag är tom på något sätt. Det är helt fantastiskt. Jag förstår att det är en speciell situation naturligtvis. Hur har det varit med alla vänner och sånt som står i den här klacken? Hur mycket hockey har du pratat? Man har väl försökt undvika att prata hockey så mycket som möjligt under de här veckorna i alla fall. Det blir lätt för mycket. Jag försöker umgås med folk som inte har med hockey att göra och prata så lite som möjligt egentligen, och försöka vara fokuserad när man är här istället. Det här målet gjorde du ikväll. Kommer du någonsin glömma det? Förmodligen inte. Det var mitt klart snyggaste. Ja, det var det, va? Ja, och ett av de viktigaste också. Du, vad kan vi vänta oss av Björklöven då? Nej, men Björklöven är ju... Björklöven är ju en klubb som kommer att vara räkna med. Det är ju... Men vi är inte nöjda. Om det finns något sånt. Christian Magnusson åker in på isen. Han kommer att lägga den första straffen för Karlskrona. Och om Karlskrona vinner den här straffläggningen så går man
tillbaka får vi säga till Hockeyallsvenskan. Vinner man straffläggningen så spelar det ingen roll hur det går mellan Tingsryd och Vita Hästen, då är man vidare ändå. Men nu byter man straffskytt här. Jan Ols ska ta den första straffen. Jan Ols först, Kjellinen sen. Jan Ols med första straffen emot Idskog. Martin Jan Ols, lånet ifrån Leksand, sätter fart. Hämtar med sig pucken, kommer ner mot Idskog. Åh, Idskog räddar! Stor målvakt, butterfly steel, ner med benskydden och så glider han ut. Idskog räddar, Modig åker in i kassen och Niklas Nilsson ska lägga den första straffen för Huddinge. Niklas Nilsson. Och kan ju då göra det helt utan nerver. Bara gå på teknik eller inövad variant. Jag tippar om backhand. Backhand i plockhandskrysset. Jag har fått lite extra order här av Björn Lindström. Nilsson sätter fart. Ner mot Modig som kommer ut ur sin målbur. Och så fintar han och skjuter utanför. Han skulle nog ha lagt den där backhanden i kryss istället. I plockhandskrysset. Det hade nog varit ett bättre försök. Samtidigt har Daniel Åsberg gjort mål på första straffen för Tingsryd. När Pullenen kommer in för Karlskrona. Tommy Pullenen, ett mål har han gjort i matchen. Han öppnade målskyttet efter 33 sekunder. Nu får han chansen mot Idskog. Tommy Pullenen och Idskog klarar. Och han gör det så rätt, Pullenen. Men Idskog får ut benskyddet och tar den sista millimetern. Och stoppar den pucken. Mycket bra räddning alltså. Var lite efter där, men räddar ju det genom en mycket bra vänsterskott med benet, vänsterbenskyddet. Ja. Flyttar ut det bara i längdriktningen 2-3 extra centimeter. Och då ska Kryger lägga straff för Huddinge. Måns Kryger mot Modig som klarar. Modig klarar Krygers straff. Nu är det press. Samtidigt som Jimmy Andersson har missat för Vita Hästen. Smudman hade chansen att sätta 2-0 men missade. Så det är fortfarande 1-0 för Tingsryd när Jensen ska lägga straff. Jesper Jensen mot Idskog. Sätta den här för säkerhets skull. Den så skicklige dansken Jesper Jensen sätter fart. Ner emot Idskog. Och det är Idskog klarar igen. Idskog klarar igen och då kan Huddinge avgöra det här. Och det är lagkapten Jesper Andersson som får chansen mot Modig. Samtidigt som Sebastian Ottosson har kvitterat för Vita Hästen så sätter Jesper Andersson fart mot Modig. Ska han avgöra det här? Det gör han inte. Straffläggningen går vidare. Straffläggningen går vidare. Alltså det är bara spännande att stå här nere och titta in i båset hos Karlskrona. Och då missar Tingsryd sin straff. Så samtidigt i detta nu har Vita Hästen chansen att avgöra. Vita Hästen kan avgöra när Niklas Johansson kommer in på isen. Och Lukas Wallmark tittar bara på telefon. Niklas Johansson mot Idskog. Sätter fart och gör mål! Och då är det nästan tv-puckscener in i Karlskronas bås. Även om ni inte avgjort än så är man väldigt nöjd. Och varför är man det? Jo, för att Vita Hästen exakt har gjort 2-1. Vita Hästen har gjort 2-1 och vinner. Och Karlskrona kommer att spela i Hockeyallsvenskan nästa säsong. Det är klart, oavsett hur det går när Dahlberg Karlsson ska lägga det här. Och det förstår också klacken. Laget har förstått det, klacken har förstått det. Dahlberg Karlsson ska ändå lägga den här straffen mot Modig. Och han är mål! Straffläggningen fortsätter! Och straffläggningen fortsätter, men vi upprepar. Vita Hästen har vunnit mot Tingsryd på straffar. Och Karlskrona är klara för Hockeyallsvenskan. Kent McDonnell, han har inte förstått det redan, utan nu förstod han det. Han fattade inte varför alla jublade trots att det var... trots att de gjorde mål, Huddinge. Och Karlskrona-spelarna håller på att riva Björkängshallen för att ta sig in på isen och fira. Men McDonnell ska först lägga straff. För det här är ju inte avgjort än. McDonnell mot Idskog. Nu kommer det gå lätt för honom. Nu vet han att det är lugnt. Kent McDonnell, kaptenen, oh, sätter den i plockhandsken på Idskog. Oj, iskallt Idskog. Bara vänta ut. Och då kan
Huddinge avgöra genom Dahlberg Karlsson. Han gjorde ju mål mot Modig senast. Modig har varit ute och fått höra i båset att det är lugnt, det spelar ingen roll hur det här går. Är ni säkra? Ja, exakt. Är ni säkra? Ja, det ser jäkla skoj ut. Han vill veta. Han vill veta att det är helt säkert. Det är när han åker ner och ställer sig i målburen, Mattias Modig. Och han har fått det konfirmerat ifrån båset. Dahlberg Karlsson kan avgöra för Huddinge. Och det gör han. Det är mål. Han fäller domaren på vägen. Men det är mål. Huddinge vinner. Men det spelar ingen roll för Karlskrona. För Karlskrona ska ändå spela Hockeyallsvenskan nästa säsong. Vita Hästen vinner mot Tingsryd på straffar. Och därmed klarar sig Karlskrona med den poängen man tar idag. Ja, tack så mycket för den sanslösa dramatiken. Besatt hockey där, Tobias Karlsson och Håkan Södergren. Det måste vara ett av tidernas hockeydrama i Hockeysverige. Ja, men alltså allvarligt alltså. Hur bara straffar och missade. Och jag var helt slut. Vet du. Och så de här bakom oss också. Dessutom. Ja, så här slutar tabellen då. Ni ser den bredvid oss. Björklöven är klara i och med att de vann här idag. Och nu är Karlskrona klara också. Det skiljer alltså en poäng mellan Karlskrona och Tingsryd. Men hade Tingsryd vunnit straffläggningen så hade de... Då hade de varit i Hockeysvenskan om då Karlskrona hade då förlorat den här. Men där, så jämnt var det. Och på ett mål dessutom om de hade hamnat på samma. Ja, de var ju på lika många gjorda mål också rätt tag. Yeah. Och alla här stod och tittade. Alla Björklöven-spelare och Piteå-spelare följde den här dramatiken som fortsätter den här kvällen. Vi tar det väl lite lugnare i alla fall. Men vi kör vidare här på TV10 naturligtvis med uppföljning ifrån Umeå. Där succécoachen Jens Öhman kommer till studion och förklarar vad han har hittat på med Björklöven. Ja, det vi vet är att de kommer spela Hockeyallsvenskan nästa säsong. Ni får allt om Björklövens bragd här i studion när vi kommer tillbaka. Och så tar vi naturligtvis ett grepp om vad som egentligen hände i Huddinge när Karlskrona säkrade sin plats. Stanna kvar. Oddset. Stolt sponsor av Hockeyallsvenskan. The Axe Apollo Space Academy. Join now at axeapollo.com for your chance to go to space. Upplev en värld större än du någonsin kunnat ana. Here comes the thunder. Giants! Our mission is to find and return the princess. They're uglier than I remember. There's something behind me, isn't there? Jump! Jack the Giant Slayer. Biopremiär 3 april. Välkomna. Årets Grand Deluxe-pristagare är Grand Deluxe Miami Burger. Den har på ett nyfiket och smakfullt sätt gift ihop det heta med det exotiska och skapat stor konst tillgänglig för alla. Max, garanterat svenskt nötkött. Come on, come on, come on. Activating trap. Nu får alla våra kunder maxfart på surfen. Prova den med en Samsung Galaxy S3 till ett kanonpris. Det är surf som den borde vara. Välkommen till Tre. Dra i spaken hos Mr Green, årets bästa nätkasino. Vi höjer nu spänningen med att dubbla din första insättning och bjuda på 10 gratis spel direkt i din mobil. Mr Green. Överraskas du av sura uppstötningar? Blir det värre när du ligger ner? Novalucol är ett receptfritt läkemedel som verkar inom några minuter. Novalucol, istället för sura uppstötningar. Hela världen är en scen. Liv, död, kärlek. Maximal känsla i perfekt bild. Med fler stora Hollywoodstudior än någon annan. Och fler premiärer per år. Vi är berättelser. Vi är film. Vi är Viasat Film HD. Vi tar bioupplevelsen hem till dig. Schackmatt. Nej, men allvarligt talat. Ja, man kan ju inte vinna alla gånger. Vill du ha lite kaffe? Ja. Den var ny, pappa. Kul. Verkligen.
Ska bli loppis? Det var sista gången, fattar du det? Men jag älskar loppis. Älskling. Behöver hjälp med flytten? Europcar har transportbilar för alla dina behov. Sören, skulle inte den här vara snygg till hennes bröllop? Jättesnyggt. Och kolla här. Skräddarsytt på nätet. Men gud vad bra. Ja. Gördel eller helst? Gördel. Gördel. Ska bara se någon bra färg också. Axelmåttet måste ju vara mellan själva axelbenen, va? Höften 105. 105. Inför Gud och i denna församlings närvaro frågar jag dig, Anna Karlsson. Hos Telenor betyder skräddarsytt att vi tillsammans provar ut det abonnemang som passar dig bäst. Telenor, den flexibla operatören. Varje dag ger de sig ut på en livsfarlig jakt. Be an alligator hunter, think you have to have a little wild side to you. We're not in control. They ain't control. That's an alligator I see, yeah? Träskjägarna, måndag till torsdag 19.00 på TV10. Oddset, stolt sponsor av Hockeyallsvenskan. Ett sanslöst drama är över. Kvalset i Hockeyallsvenskan är avgjord. Karlskrona jublade i Björkingshallen. Man förlorade mot Huddinge på straffar, men poängen räckte för att ta Karlskrona till Hockeyallsvenskan. Björklöven, de tog 3 säkra poäng mot Piteå och befäste första platsen i serien och kommer nästa säsong spela Hockeyallsvenskan. Detta efter har varit borta i 3 säsonger och nu så är man tillbaka. Och ett stort jubel utbröt både bland publiken och i Björklövens omklädningsrum naturligtvis. Det var över 6000 åskådare i Umeå Arena för att se på den här matchen. Men det har varit ett otroligt drama naturligtvis, så ska vi ta resultaten så ni får koll på läget, vad det är som egentligen har skett den här aftonen. Björklöven Piteå 3-0. Huddinge Karlskrona då 3-2 efter straffa. Vita Hästen Tingsryd 2-1 efter straffa. Och de här matcherna låg precis i samma tid också. Kunde följa varandra där i straffarna. Och hade Tingsryd vunnit på straffa så hade Tingsryd behållit sin plats i Hockeyallsvenskan. Men nu vill alltså Björklöven och Karlskrona som spelar i Hockeyallsvenskan nästa säsong. Vi säger stort grattis till dem naturligtvis. Och vi säger ett jättegrattis till Jens Öhman, eller Superjensa som du numera kallas, här tränare för Björklöven. Ja, tack så mycket. Det är en gammal sång som de har dammat av sedan jag spelade här. Men hur känns det att få höra det här och uppleva allt det här? Ja, jag vet inte riktigt. Det kommer ta ett tag innan man smälter det. Det är en fantastisk upplevelse och de har stött oss hela säsongen. Och idag var det ju, ja, det är helt enormt. Du, ni missade att slå in den här första matchbollen när ni var nere i Karlskrona. Hur orolig var du inför den här uppgiften mot Piteå som inte hade någonting att spela för? Nej, det är klart att det märktes ju lite grann på spelet att det var lite krampaktigt och det var många stela handleder och raka ben där ute. Men och vi ville ju verkligen avgöra där nere. Vi hade vunnit ganska komfortabelt mot Karlskrona hemma och vi visste att vi hade chansen. Men ja, det blev som det blev och då fick vi ta det här hemma istället. Och det är klart att spänningen fanns ju där, men vi lyckades ändå mobilisera det som krävdes idag. Jens, vi som inte har följt det på nära håll, alltså så pass inne i laget, men om du skulle ta ut någonting som har varit er styrka under hela säsongen, vad skulle det vara? Ja, det är framförallt bredden och lagmoralen i det här laget. Vi har väl, jag tror det är nästan 85% av killarna är härifrån Umeå, där vi har en fantastisk stämning i gruppen, där alla gläds med varandra, alla jobbar för varandra. Det är olika killar som är matchhjältar, olika matcher. Vi står inte och faller med 1-2 spelare. Nu har vi haft en hel del skador där spelare har spelat på sprutor och tejpade och axlar ur led. Men de har ändå spelat. De har gått in under perioden och axeln har fått ur led och så kommer de ut i tredje perioden. Då har de fått axeln in igen. Är det därför ni har en doktor i laget också, en spelande sådana? Ja, på precis. Han är väl den enda som har varit helt, tror jag. Hur mycket har han fått hjälpa till egentligen med allt? Ja, han har ju precis blivit utexaminerad så att vi har inte vågat släppa för mycket till honom utan vi har haft en annan doktor. Så han har väl gått lite lära, tror jag. Men du, berätta lite också hur du har gjort för att använda allt det här som finns innanför bröstet för att få ut det. För det är ju många lag som spelar med hjärtan naturligtvis, men kanske ja, inte få ut det spelmässigt. Vi börjar ju egentligen redan från start där vi i somras, där vi börjar prata med alla spelare och sätta ett hur vi ska spela, hur vi vill spela. Vi tittar på vad vi hade för material och försöker sätta ett spel och där har vi hållit konstant rätt igenom sen vi klev första dagen på is.
Sen visste vi att vi kommer att spela många matcher med väldigt mycket anfallsspel. Så vi har ju lagt väldigt mycket fokus på försvarsspelet på träningarna istället. För att vi ska vara förberedda då vi kommer hit och vi börjar möta tuffare motstånd då. Men du, din coachkarriär också. Första säsongen som huvudansvarig då för ett seniorlag, så tar du upp Björklöven också. Hur toppar man det här? Det är svårt hoppat just nu i alla fall. Men det är klart att nu gäller det att summera det här. Vi får glädjas i några dagar eller vad det nu blir. Och så sen får vi summera och så får vi sätta ut nya mål. Det är bara det som gäller. Vad tror du om det? Ja, men alltså jag säger så här, Björklöven med både traditionen och det märket som Björklöven har, så ska det vara minst ett allsvenskt lag. Och att ta den här resan på 3 år, det är ändå starkt ändå med allt vad de har gått igenom. Så att, det är bara att ge dem ett stort grattis till hela organisationen och framförallt ledare och spelare. Kort bara, Jens, måste ni förstärka mycket för att kunna hävda i hockeyallsvenskan, tror du? Nej, alltså jag tror att vi har ju byggt, vi har pratat mycket om kontinuitet, att försöka ha kontinuitet i truppen. Vi har kvar nästan hela truppen, vi spetsade till det med Stefan Andersson, Olof Mors och så Acke Hellström och Alexander Sundström under säsongen då. Och vi tycker att vi har en bra bredd i truppen, men det är klart att ska vi ta nästa steg, för jag menar, vi vill ju inte vara nöjd med det här, utan vi vill ju ta nya mål. Och den här stan förtjänar faktiskt ett elitlag. Sen gäller det att försöka hitta rätt spelare och spets framförallt. Vi såg Nevalainen här med en Björklöven halsduk. Han stod högst upp här och jublade mest av alla, Patrik Nevalainen. Ja, men exakt. Det finns otroligt många spelare runt i landet som är Björklöver, har spelat här eller är härifrån. Och det är klart att vi pratar om kontinuitet och hjärta och alltihopa det här. Och jag tror att vi kan mycket väl få se någon spelare komma hem. Hur ska du få den där rösten att hålla hela natten? Det spelar ingen roll. Den får brista nu. Det gör ingenting. Nej. Stort grattis. Och vi ses ju nästa säsong i Hockeyallsvenskan. Ja, Jens Öhman, alltså tränare för Björklöven, som har tagit sig tillbaka till Hockeyallsvenskan detta efter att man besegrade Piteå med 3-0 och tog den 8:e raka segern mot Piteå den här säsongen. Men det satt ändå hårt inne, Johan. Även fast man fick det första målet på sånt där klassiskt. Ja visst, och de 3 målen som de gör då, det är de här inbrytningarna in framför målet, peta in det bara centimeter eller meter från målområdet som de gör dem, och det är arbetsmål, och det är precis vad Björklund behövde för att starta upp det. Och det var Jens Persson, hans första mål i kvalserien till Hockeyallsvenskan. Det skulle inte bli det sista den här kvällen för doktorn Jens Persson alltså. Nej, precis, doktor Persson, han får gå in och operera lite till här med vassa knivar. Och det är precis vad han gör på andra målet. Så är det, för han styr in den pucken. Vi trodde först var Stefan Andersson som skulle ha det målet, men det visar sig att det är Jens Persson som alltså gör sitt andra mål och Björklövens andra mål för kvällen. Och det här målet skapade trygghet för hemmalaget som kunde öka på genom lagets speciella skyttekung då i kvalserien, och han heter Linus Boström. Ja, och det var ju doktorn igen som serverade lite snyggt där, och det är klart att med de här målen så klarar inte Piteå och komma tillbaka, utan det blev alldeles för jobbigt. Plus att de hade också en Daniel Vellitalo i målet som storspelade, och då är det inte lätt för Piteå att kunna störa Björklöven här på hemmaplan. Det var just ner hos Daniel Vellitalo som det stora jublet bröt loss efter att 3-0 var färdigspikat för Björklöven, som vinner skotten 29-22. Flest utvisningsminuter på Piteå, som fick en 10 där också som drog upp det hela. Men seger alltså för Björklöven. Och vi har ju sett själva hur mycket det firades. Så det var ju ett tag sedan man fick fira just här i den här hallen också 1987. När man vann SM-guld och hette en av hjältarna Göte Vellitalo. Han är fortfarande en hjälte, för han är målvaktstränare och pappa till sonen Daniel som står i mål ikväll. En som vet hur det är att fira någonting här i Umeå i Björklöven, det är Göte Vellitalo. Han vann ju SM-guldet här 87. Nu har du fått vara med och coacha fram sonen Daniel i Vellitalo till den här framgången. Hur känns det? Ja, det känns underbart. Det känns underbart för föreningen att få ta det här steget. För att du har ju sett här ute, vi har en underbar publik och Umeåborna är värda det här. Och det är klart att Daniel är med i den här svängen, det är ju extra roligt naturligtvis. Ja, berätta också hur du tänker kring hans insats. Han håller alltså nollan. Det här var ju hans största match hittills i karriären. Ja, tycker det är bra att han kan hålla ner den under styr. Och så får han hålla sin första nolla i den här kvalserien. Och det passar väl bra idag. Du, hur stort tryck har det varit på den här truppen nu med tanke på att hockeypulsen har kommit tillbaka till Umeå? Jag tror att de har jobbat ganska målmedvetet, och man vet vad man kan. Och jag tror att det här trycket har egentligen bara kommit de sista dagarna här.
Jag tror att det har flyttit på och det har varit en bra stämning. Och jag tror inte att spelarna heller oroar sig så mycket. Utan det har ju varit nu de sista dagarna som varit mycket skriverier runt det hela. Och det är klart att det vore ju konstigt om de inte påverkas. För att så rutinerade är de ju inte. Hur stort är det här för dig då? Om du sätter i paritet till SM-guldet? Ja, det här är ju... Alltså just att föreningen får gå upp till Allsvenskan efter det som har hänt nu. Vi har varit i Division 1 i 3 år och vi har alltså en publik som vi har ett snitt på över 2 500 tror jag i Division 1, och det är klart att Umeåborna är värd att ha ett lag minst i Allsvenskan. Får lära Daniel fira nu också? Ja, får göra det. Så grattis. Ja, tack. Så där sa alltså Göte Wärlitalo som är målvakttränare numera då till mig, medan det var straffläggning i Björkängshallen mellan Huddinge och Karlskrona. Göte Wärlitalo som alltså har fostrat fram sonen och Daniel till kanske en blivande stor målvakt. De har ju en historia naturligtvis i Göte Wärlitalo som ville då att sonen skulle bli hockeyspelare var ganska klart, men Daniel själv, han ville vara utespelare då, men han fick på sig de där benskydden till slut ändå. Ja, det var ju så att det är väl så Göte säger egentligen om honom, att han ville han skulle spela ute, men det var nog mer att han tvingade honom till mål, kan jag tänka mig. Så var det kanske, och det är naturligtvis ingen som klagar på det numera då, för nej, han visar på stor talang. Ja, men absolut, och framförallt hur han hanterar den här matchen, för jag menar Piteås andra halva första perioden när de bombarderade och de räddningar som han fick stå upp med. Det är lätt att det kanske börjar skaka och det ramlar in en puck, en lös puck eller någonting som man inte hade koll på, men nej, Daniel hade koll på hela matchen. Rätt häftigt att se de där ögonen också då hos Daniel Wärlitalo efter, det var ju naturligtvis tårfyllda sådana, samma sak hos Göte. Och när man tittar ut och vad är här i Umeå, Johan, så är det ju naturligtvis mycket traditionens vingslag som slår tillbaka. Ja visst, vi har Lars Molin här tidigare. Sonen i laget. Och sonen är precis som en ledare. Virus Lindberg sitter på läktaren här också, tidigare guldcoachen. Mm. Och det är klart att de traditionerna, och jag vet inte hur vad de har för inverkan just nu på föreningen, det har jag inte en aning om. Men det är klart att sånt finns ju kvar, va? Samtidigt så är det ju så med Björklöven, så är det historia. Nu gäller det att börja skriva om historieböckerna och börja på någonting nytt. Och det här med att stressa fram någonting, det gick inte bra 2010. Nej. För då var det en satsning. Det var nog det dyraste laget som Björklöven har haft på bra, bra, bra länge. Och det kostade dem alltså platsen i Hockeyallsvenskan. Vad som förväntas av dem nu är att kunna skynda långsamt. Traditionen finns till att kunna ta kliv. Men vi vet vad, och vi har följt lagen, vad Växjö gjorde, vad AIK gjorde, vad Örebro och Leksand har gjort, alltså hur lång tid det kan ta om man ska ta ett kliv till. Och så har du en plånbok att hålla reda på. Så är det. Så är det. Men den kan ju fylla på ordentligt också. Man såg hur mycket publik det var här då. Det var över 6000 åskådare in i Umeå Arena för att få se Björklöven ta en av de här platserna till Hockeyallsvenskan. Så var det ju dramatik naturligtvis också i övriga delar av Kvalsverige den här aftonen. Sanslös dramatik i Björkängshallen alltså, där Karlskrona till slut fick jubla. Det var invasion från Blekinge till Huddinge och de fick jubla. Karlskrona är klara allt för Hockeyallsvenskan. Vi kommer tillbaka med mer info om dem strax. Oddset, stolt sponsor av Hockeyallsvenskan. Welcome, table 33, il a le table 33. Perfect. Retrieving data. Can we sit somewhere more private, please? Certainly. Come on. Activating trap. Idiot! Jo, har du tid att snacka med mig på kontoret ett par minuter? Länge har du varit där nu? Halvår? Ett år. Ja. Det här är det inga siffror. Vad tror du jag känner när anställer jag sådana här resultat? Ja. Kan du föreställa dig på något vis? Det vet jag inte riktigt. Ren och skär stolthet, gosse. Ren och skär stolthet. Bra jobbat. Mycket bra jobbat. Ja, så är det. Hej, jag heter Fabian Bengtsson, är vd på Siba. Konkurrensen i vår bransch är stenhård. Och en del konkurrenter kör inte med öppna kort. Men det gör vi.
Därför vill jag här och nu lova dig en sak. På Siba har vi alltid samma superlåga priser i butikerna som på siba.se. Här har vi en superbillig smart TV från LG. Välkommen till oss! Hej! På svenskalotter.com är det vinst på var tredje lott. Och just nu får alla som blir kunder tre lotter gratis. Tre lotter med chans att vinna 10 miljoner kronor. Hämta dina gratis vinstchanser på svenskalotter.com. I say the same thing twice, I'm awkward when I speak. Ain't got the perfect smile, don't turn heads on my street. Trying to be a superstar like everybody else. But being myself is something I do well. Express yourself. Express yourself. To a great day with Nescafe. When it has to be good. Fan Björn, nu börjar bygga va? Ja visst, en påskare. Will Willis är ute på uppdrag. Han följer utvecklingen av världens mest avancerade skjutvapen. Vapen som förändrade världen. Tisdag till torsdag 20.00 på TV10. Oddset. Stolt sponsor av Hockeyallsvenskan. Karlskrona var bara millimeter från att få lämna Hockeyallsvenskan, men det blev glädje som förkunnade att de är kvar detta efter att man förlorade på straffar mot Huddinge den här i sista omgången av kvalet till Hockeyallsvenskan. Karlskrona kvar alltså. Björklöven, nykomling Hockeyallsvenskan nästa säsong. Man vinner kvalserien till Hockeyallsvenskan. Alexander Sundström och company besegrade Piteå med 3-0. I den sista omgången. Det är inte sista omgången på måndag i Premier League, men det är en nyckelomgång. Vi har satt fotboll öppna upp i studion och visa upp United City. Det skiljer 15 poäng mellan lagen. Fördel United mot de regerande mästarna City alltså. Måndag 20.30. Vi har satt fotbollen riktig höjda naturligtvis. Precis som det var den här kvällen när det skulle avgöras i kvalsen till Hockeyallsvenskan. Det blev dramatik, framförallt då i Björkängshallen. Huddinge, Karlskrona, ett hemmalag Huddinge som inte hade någonting att spela för med en äran. Mötte ett Karlskrona som hade allt att spela för. Man låg tvåa inför den omgången och fick en drömstart i den här matchen. Det tog bara dryga 30 sekunder Johan innan 1-0-målet kom och det var Tommy Pöllinen som gjorde det. Pöllinen höll sig framme direkt där och trodde att det skulle bli inte lugn resa, men det var viktigt att få det första målet att gå på. McDonnell fick en assistpoäng när Pöllinen gjorde 1-0. Men Huddinge ville mycket i den här matchen. Kommer tillbaka. Modig har problem. När 1-1-pucken kommer Rasmus Dahlberg Karlsson. Ja, kliver in med ett skott där och det är klart att den ska Modig ha. Det är en lång förflyttning i och för sig, men han lyckas inte hålla ihop där. Höger armen med kroppen. Billy Blomberg var det som gjorde 1-1-målet. Här kom istället Rasmus Dahlberg Karlsson. Det är han som gör 2-1 för Huddinge. Ja, nu skakar det till lite grann i Karlskrona-lägret här och oron har verkligen spridit sig i laget och gnugga, komma tillbaka. Man har ju rutin, framförallt kanske då på backsidan. Häckeföj har man tagit in och han vet hur man gör mål också. Oj, så viktigt att få det spelet bara. Bäcken flipp rakt igenom och Häckeföj som sätter ett direkt skott. Oh, många som andas ut i Karlskrona där. Det var det, men de kunde ha andan i halsen när McDonnell missade den här straffen. Och samtidigt pågick det straffdrama mellan Vita Hästen och Tingsryd. Ett straffdrama som Vita Hästen vann till slut. Och Modig, han ville ju släppa in den här pucken för han visste att allting var klart. Då. Allting var klart och han ville egentligen bara få slut på det så de får börja fira. Vad säger de om Karlskronas insats? Det var på håret här att man hängde kvar. Ja, absolut. Och det är klart att det är väl att säga stort grattis, men så nära att åka ur också. Va? Och det är klart att nu lider man ju också med Tingsryd som får lämna, ja. Som får lämna och det är riktigt tungt då för dem
i och med att det blev som det blev också med möjligheten på straffar att kunna kliva vidare. Men så här är det. I båda kvalserierna. Mm. Galet. Karlskrona då som har haft en tuff säsong. Man sparkade ju tränaren Kemp i början av den och tog in Janne Karlsson, Växjös före detta succétränare som förde upp Växjö till elitserien. Mm. Janne Karlsson fick ett uppdrag. Det var att hålla kvar Karlskrona och han lyckades. Jag vet inte om jag jublar så mycket, men det kanske jag gjorde. Ja, det var härliga scener i båset i alla fall. Och jag, precis som jag så hade ni såklart koll på vad som hände i Himmelstalundshallen mellan Vita Hästen och Tingsryd. Jo, men vi var ju tvungna att ha det. Det kunde bli målskillnad. Man visste ju inte om man... Det var otroligt. Ja, jag ser så här mycket man varit med om. Jag vet inte fan vad jag varit med om och liknande det här. Men ta oss tillbaka genom den här matchen. För det måste ha varit en ordentlig berg- och dalbana känslomässigt där ute för er. Ja, jag försökte hålla mig kall, men vi såg, vi hade ju tvångströjor på oss. Det var ångest och vi har gjort fyra, i alla fall tre sista matcherna. Vi har spelat bländande, höll jag på att säga. Fantastiskt, och idag var det kramp, riktigt kramp. Så att det var jättesvårt, men ja, jag vet inte vad jag ska säga. Vi försökte hålla oss cool i båset bara och gjuta mod i dem och släppa loss och våga spela, för det var... Blev ni på något sätt överraskade över Huddinges frejdiga sätt att spela den här matchen? Nej, absolut inte. Jag har varit här många gånger i Huddinge. Det har aldrig varit lätt att vara i Huddingehallen oavsett vilket lag man har varit här med. Så att, det var jag inte. Jag tyckte nästan att det var frejdiga. Jag tyckte nästan att de... Jag trodde de skulle gå ännu hårdare, men de var lite finurliga. Vi gick hem och backade hem och sen låg de på grejer. Så att, jag tyckte de var bra när vi mötte dem i Karlskrona också. Ett lurigt lag. De är... Vad ska jag säga, helt opåverkad av vad som händer. Ni fick en drömöppning efter 33 sekunder. Sen gick det mesta mot trots allt då, med målmässigt. Och ni hade 2-1 underläge inför den sista perioden. Vad sa ni till varandra i omklädningsrummet? Nej, men det var ju mer att vi måste ju våga spela. Vi måste ju våga spela. Alltså vi på rätt sätt och våga hjälpa varandra. Vi kastar puckar till höger och vänster och... Det var inte meningen, utan vi snackade om att skapa 2-1. Det var kyligt, va? Men ändå hitta insticken, för de spelar ju boxspel i egen zon. Vi försökte nöta på, sakta men säkert tycker jag ändå vi kom lira rätt så bra i tredje. Sen fick vi utdelning i powerplay där, va? Men det var nervigt, va? Det kan jag förstå. Va? Men jag tyckte vi haft en bra känsla hela dagen, så att jag var väl ändå lite överraskad att vi var så pass nervösa som vi var. Och nu är det Hockeyallsvenskan som gäller nästa säsong också. Hur går det att beskriva den känslan att det blir, och på det här sättet som det blir också? Ja, men det är otroligt. Jag menar, jag kan ju bara gå till mig själv den säsongen jag har varit med om. Va? Så att den går väl, man kommer väl aldrig att glömma. Eller så är det så att man gör allt för att förtränga. Men det är skönt att det får sluta med någonting gott i alla fall. Vi pratade ju med dig lite inför matchen här. Du avslutar ju faktiskt din spelande karriär i Huddinge. Och då pratade Björn Lindström om att ja, du avslutar din karriär gråtande i ett sarghörn. Det är lite annan typ av tårar som är på väg den här gången, gissar jag. Jag har aldrig gråtit. Jo, nej, det stämmer väl, eller gråtande. Jag bröt benet här faktiskt. Jag fastnade in och hade haft mycket skador. Så att Björn, han har koll på allt. Och den här klacken som ni har med er och som är de flesta inne på isen nu också. Vad säger du om dem? Nej, men det är fantastiskt. Jag unnar hela Karlskrona det här att få vara kvar. Det har varit en säsong som har varit otroligt tuff. Jag tror att alla har fått ett brutalt uppvaknande hur tuff allsvenskan är egentligen. Laget har varit, kan man säga, hela stan har väl varit i chock halva säsongen och när man har sett att vi inte riktigt räcker till i allsvenskan. Men så att Karlskrona är, vi är värda det här tycker jag. Det är en stad, ett otroligt hockeymäcka. Alla vill otroligt mycket och det finns förutsättningar. Nu, vi säger så otroligt stort tack för hockeyunderhållningen här i afton och så syns vi nästa säsong. Ja, tack. Janne Karlsson som vi också säger grattis till naturligtvis efter att ha lyckats föra då Karlskrona till Hockeyallsvenskan. Man var ju nere och kvalade och en säsong har man gjort i Hockeyallsvenskan nu. Men man var tvungen att ha koll på telefonerna för det här dramat. Det var ju sanslöst med straffarna naturligtvis. Tingsryd var ju övertag ett tag, sen kom Karlskrona tillbaka och så gick det så. Man hade ju fler än en motståndare och målvakten här i Karlskrona, han åkte fram och tillbaka till båset, för här var det ju avgjort när Huddinge skulle lägga den här straffen. Ja, han var inte riktigt säker på informationen han fick. Nej, han var ju inte det, men det var därför han ville åka till båset också och kolla modig, så att är det så att vi är verkligen så att han inte står där. För han ville ju bara att skulle ta slut. Absolut, och det förstår man ju för honom också, men jag tänker också för Tingsryd som ändå tar ledningen i straffläggningen också och sen förlorar den efter att Jesper Samuelsson avgör då. Men det är klart att det är tufft för dem. Och
Vad säger de Karlskrona då, som har gjort en säsong? Nu får man chansen en till. Exakt, och det här handlar ju om för Karlskronas del. Alltså, det är precis som om du skulle gå upp till elitserien, som jag tänker på Örebro och Leksand nu. Alltså, att hamna och kunna klara sig ifrån egentligen kvalet igen och bygga vidare på någonting och känna att vi börjar bli ett allsvenskt lag. Och det känns ju som att det finns, som de säger, alltså, både kunnande och det finns människor som står bakom Karlskronas laget där, va? Men bygget att få stabilisera det i Hockeyallsvenskan, och det krävs lite grann, inte bara pengar utan det krävs också mycket arbete runt omkring för att få ihop allting. Så är det, nu är alltså säsongen över då för de hockeyallsvenska lagen och division 1-lagen naturligtvis. Det var ju den sista omgången utav kvalserien den här fredagskvällen som sagt blev dramatisk. Björklöven Piteå 3-0, Huddinge Karlskrona 3-2 straffar, Vita Hästen Tingsryd 2-1 straffar. Och då får vi den här tabellen. Björklöven alltså 21 poäng, Karlskrona 18 poäng, Tingsryd 17 poäng. Och vi noterar ju målskillnaden då, alltså att hade Tingsryd vunnit på straffar så hade man haft ett mål bättre än Karlskrona. Ja, precis. Och det ser vi hur jämnt det kan vara. Och det är nästan otäckt alltså, att efter 10 omgångar. Och vi i den andra kvalserien som vi hade upp till elitserien, där var det avgjort efter 8 omgångar. Och sen här har vi det sista med straffläggning dessutom. Mm, det var ju därför vi växlade fokus till kvalserien till Hockeyallsvenskan. Men naturligtvis ska vi redovisa sista omgången också från kvalserien den här aftonen. Södertälje-Leksand 3-2. Västerås-Rögle slutar 3-1. Örebro-Timrå 1-2 efter straffar. Det ger följande slutetabell. Örebro vinner kvalserien till elitserien. Före Leksand då, Timrå, Västerås-Rögle och Södertälje. Och vi har ju sagt det tidigare, stort grattis till Örebro och Leksand som kommer att spela elitserien nästa säsong. Ja, stort grattis och ta hand om det som komma skall när det gäller att klara elitserien. Och det här ska vi ta hand om på Resat Hockey och TV10. Här har de allsvenska lagen säsongen 2013-2014. Och vi finner ju nykomlingen Björklöven i det naturligtvis, Timrå då, som kommer ner från elitserien. Och vi har ju naturligtvis Rögle tillbaka också i Hockeyallsvenskan. Ja, det gäller att vara med här och börja läsa på det nu, för nu är det nya lag i den här serien. Och många publiklag. Ja, men absolut. Jag tänker just på Björklöven, och det är inte bara för Björklöven här med sin hemmapublik, utan Björklöven drar även på bortaplan. Jätteintressant. Och så får vi se hur de kommer att hantera allting när det gäller ekonomi. Jag tänker på Rögle, jag tänker på Timrå. Hur får de ihop det från elitserien ner och börja bygga på nytt? Det är nästa säsong det, för nu ska man släcka ner här nere och allting tystna. Men det gör det inte på våra kanaler för NHL-säsongen. Ja, där är det ju mycket kvar av grundserien och sen kommer ett slutspel också. Vi visar alla matcher, bland annat imorgon Winnipeg mot Philadelphia. Ett Philadelphia som har hittat formen, medan Winnipeg strävar att finna den för att nå slutspel 2008. Kvart över åtta imorgon på TV10. TV10 är det som gäller när EM-kval i handboll. Polen-Sverige söndag 19.50. Sverige som besegrade Polen går har ny möjlighet att befästa en EM-plats där. Och på måndag då är det Premier League med studio och allting. 20.30 på Viasat Fotboll. United mot City. Det är United som är 15 poäng före tvåan City inför det här mötet. På måndag alltså. Det ska ni absolut inte missa. Johan, hur var den här kvällen för dig? Fantastiskt häftigt att få vara med här och se Björklöven med alla supportrar. Men jag saknar ändå Jens Byggmark här på plats. Var är Elofsson, Per Elofsson och inte minst Lisa Miskovski? Var är hon? Lisa! Hon spelar ju Björklöven. Ja, det var det jag tänkte. Men hon är nog med på efterfesten här, kan jag tänka mig, under natten. Men du, Anna, om du tittar på den här publiken som var här. Det var några som skulle jämföra med Leksand. Du får avgöra själv sådana vilka som var bäst och röststarka. Ja, röststarka. Men jag tycker det är nästan dumt att jämföra på det sättet. Men det är olika kvalserier. Men det betyder så mycket för båda föreningarna på det sättet som de har fått jobba sig tillbaka. Så att jag passar på den. Ja, det får du göra. Tack. Det var inte så ofta du passar i din karriär annars. Nej, just det. Men du, 01.05 så kommer det bli en höjda match ikväll på Viasat Hockey. Det är Pittsburgh mot Rangers. Rangers vann ju förra mötet. Nu möts de alltså igen 01.05 på Viasat Hockey i natt. Mer hockey alltså på Viasats kanaler. Det är 6 stycken NHL-matcher att följa. Nu stänger vi butiken och tackar Johan Thornberg för den här säsongen. Och tackar Niklas Ide för den här säsongen. Ja. Tack så hjärtligt. Och jättekul att ni har varit med oss på TV10 och även på Viasat Hockey. Vi kommer naturligtvis tillbaka med Hockeyallsvenskan även nästa säsong. Men vi konstaterar härifrån Umeå Arena där 6000 åskådare fick se Björklöven besegra Piteå med 3-0, och vi har följt dramat från Björklängshallen också där Karlskrona fick jubla till slut. Man är kvar i Hockeyallsvenskan, detta efter dramat man förlorade på straffar mot Huddinge. Karlskrona till Hockeyallsvenskan också, precis som Björklöven som är där nu igen. Välital och Sundström heter hjältarna den här gången också. Stort grattis till de här lagen. Återhörande på återseende. Thank you.
Oddset, stolt sponsor av Hockeyallsvenskan. Upplev TV10. Styrka mot teknik. Hunger mot rutin. Man mot man. TV10, där kampen avgörs. Prova barbecue chicken bacon melt och barbecue steak bacon melt. Två toastade subs med smält ost och valfria grönsaker. Subway, eat fresh. It's where we come to match skill against ego. Where we check, call and raise. It's where night turns into morning and friends turn into foes. Where odds can be tested and aces can get cracked. Where the river can turn deuces into trips and fear into confidence. Because uncertainty is a rush. And what happens next is anyone's guess. FullTiltPoker.eu. It's where we play. Come on to my house, come on. Come on to my house, come on. Come on to my house, come on. I'm my passion? Give you everything. My cat? I mean my choice. Everything. Sheba, follow your passion.